Anton, då är vi live. Är det Robotto? Jag skulle tro att det är det. Faktiskt. Men vi lever väl på hopp. Tänker jag. Vi lever på hopp. Är det ingen då? Nej men sluta. Är det det? Ja, då är vi strax tillbaks. Hej då. Då är vi live igen, Anton. Vi ger tre försök. Det är ju sen gammalt. Så vi borde vara nu live. Är det jätterobot? Då har jag hackat nu, här Anton, lite. Se ifall det vart någon ordning. Pöt. Vart det ingen ordning? Hepp. Då gör vi sista försöket, annars får det vara Robotto bara. Sista hacket, Anton. Sista hacket. Hackade jag rätt eller hackar jag fel? Det är frågan. Har du inte? Om du hackade rätt. Hackar jag rätt? Det är så skönt att höra. Och då har vi Mr. Anton Mosse! Boy, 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 boy! Men det är pip lite. Ja, men pipet, det kan vi ändå... De behöver inte ha så högt det hemma, eller? Eller? Det behöver de inte. Anton! Hej. Vad är det nu då? Nej, men jag är fan, det är bra. Är det det? Ja, det är fan skitbra. Det är måndag. Jag tycker måndag är jättehärlig dag. Det kan jag tala om för er att det tycker inte han alls. Alltså, jag hade ju inte klagat om elitserien låg på en tisdag. Eller typ på en lördag 21 hade varit skitroligt. Ja, men då kan vi väl hypa upp att slutspelet, herrarna, 20 april. En lördag. Då kommer jag vara. Och då har vi även helgen innan, då är det tjejernas slutspel och då är det även fest. Det är det som är det viktiga. Festen, ja. Nej, alltså damernas slutspel. Jag tycker att det är också väldigt viktigt. För det är jag ser min syster arg. Ja, men det är roligt. Ja, hon kan ju vara lite arg. Ja. Lite arg sin. Men hörni, välkomna hit. Mm, härligt. Du har en kopp kaffe. Ja, jag var lite fan. Ta med, har jag. Du kör på. Snock. Undrar när vi kan få en sån sponsring. Ja, du, apropå det, så är det vad Adam Axelsson har fått för sponsor på bröstet. Nej. Nocco. Ja, men varför ska inte vi ha det då? Det är det jag menar. Det här måste vi ordna bara. Punkt. Slut. Du kör Oliver vit tröja nu, då smäller jag av. Mr. Wimbledon! Så till Adidas dojerna, Adidas strumporna, Adidas bandanan. Ja, det är sjukt. Det alltså, är ni så sjukt. Banan. Det kommer liksom komma in en vit gud. Vit gud. Och då ni kommer få en bra bild på honom också. Kolla, så. Kolla. Han måste kolla i spegeln. Nej. Jo, kolla. Oh. Kolla, alltså han är en häst. Han är en kör häst. Kör man bandana, då är man häst. Se, han är en häst. Hoppas han kan... Kan vi få se den? Ja, vinka lite. Vi vill... Oh. Oliver, vi vill se den. Vi måste gå fram och kolla hit. Olka, se på han. Kolla, ja, där sitter som en smäck. Kolla, helvitt. Ja, men hörni, vi har i alla fall Joshua Quant och Max Eriksson mot Filip Eckebol och Oliver Johansson. Barre, hon är ju hemma, myser. I den här matchen så finns det ett klart favoritlag, ett klart underdogs. Ja, men räkna aldrig ut dem. Men vem gillar inte en underdog story?
Jag älskar den. Det är det jag syftar på. Och nu är de igång. Nu är de igång. Alltså Olkan som var och spelade helgen. Och han ser fin ut. Ja, men han var arg. Men där slår han ut. Han var arg efter turneringen, kan jag säga. Ja, men var väl inte hans bästa staff då, va? Nej, men det kommer. Jag vill döpa om Oliver förresten. Aha. Till Oliver Vasquez. Oliver Vasquez! Nu måste vi veta ifall scoren funkar. Jag ser inte det riktigt än. Ja, det borde det inte göra. Så jag måste nog gå ut och starta på den lite innan det blir ett jäkla liv där ute. Eckes mys är en liten backhandboll där. Pannband eller pannben, ja. Skriver William Johansson. Joshua. Ja, det är det ju. Garantera. Då kan vi se, jag tror då att William fick pannbenet och Oliver fick pannbandet. För jag får med att han är ganska smart. Ja, det är så. Olkan har ju inte alla. Nej. Hem bra backhem utav Olker. Så vi har... Kolla, Wilbur sitter och vinkar på oss. Ja. Ja, nu kommer han där. Wilbur, alltså hästen. Alltså, inom ett halvt år så är han ju... Han är så 6 meter lång. Ja, ungefär så. Lätt returmiss från Oliver Johansson. Han kollar på racket direkt. Ja, men det får han ju inte göra. Det är faktiskt spräckt. Är det? Han spräckte det i helgen. Aha. Det var lite sönder, så jag. Du vet varför han har det där racket? Nej. Han råkade paja sig när de var på turneringen, så han köpte det där shoppen. Gjorde han? På turneringen, ja. Sjukt. I helgen, eller? Nej, för någon helg sen. Vad Eckes jobbar där. Så slår han. Olkan är ju där och hugger, men hinner inte dit. Ja, 40-0. Ja, lite skräll. Så här. Eller i och för sig, första. Gira spelar Oliver med ett RS, ja. Och som Anton precis sa så pajade hans för ett par helger sedan. Så då gick han och köpte det där i shop. Men ni vet du vad, jag kan tala om att han kommer snart att byta till Starvi. Kentan. Ja, det tror jag också. Mycket härligt är det, racket. Kör en Bidi Badoo-kläder också. Jupp. Och vet du vem som också har fått från IMAX Senta? Kan det vara den här skitduktiga Magnus? Ja. Jag har hört talas om han, Magnus Bodén. Men jag är lite, fan ska jag ha det för? Mm. Det är inte mig istället. Men är man en profil så är man ju. Mm. Olkan missar den där, men den blir ju bra. Och kolla, kolla. Oj. Ja, ni måste veta också att vi har ju lite ett... Oliver vet ju om att vi kommer att sätta på kamera 2, det är den nere i bakväggen. Så han kommer gå och göra lite grejer där. Hoppas. Men om han blir arg, då kommer han inte göra det. Nej. Miss därifrån. Olkish. Vi har 15-40 eller 40-50. Han fiskar nästan upp den där. Det var 2-1. Det måste säga, Oliver servar likadant som Simon Vasquez. Undrar om det. Gör det. Undrar om han har copycatat lite. Ja, lite va? Då är det Max Erikssons tur att serva. Kommer det inte dubbelfel? Nej. Tror du inte? Nej. Och kolla, Adam blir... Adam Lundberg, Lunkan, kliver in med sin värsting. Men kolla, han har liksom snyggt hår idag. Ja, fint hår. Fin jacka, ja. Det är underbart. Han har våfflor i magen. Våfflorna i, så han skulle må rätt så illa, va? Ja, han är gluten. Ja. Och jag tror skorren är på. Och nu måste jag vara lite mer när det blir så här set point och lite sånt. Det är stökigt. Nu kommer jag höra att... Ja, jag hör att sjöhästen är här. Det är tunga kliv han idag. Ja, men ska han hota hällarna? Alltså Adam när han våfflar i magen, vem ska stoppa han? Ja. Han lurar alla där, Eckis. Inklusive sig själv. Ja, inklusive. Och så slår han bort den där. Ett.
Nej. 2-1. En till Olkan och Eckis. Kan du lukta lite? Fin från Eckis. Känns het. Olkan känns het. Ja, det är för badan. Ja, måste. Oh, den nuddar inte balken, men det var nära. Alltså Olkan, alltså han är en häst. Ja, han är en riktig kindotta. Nej, den är lång. Men vet du om historien varför han har bandana på sig från första början? Nej. För att han och Linnea skulle möta Tompa och Hell. Mm-hmm. Då vill han irritera Tompa redan innan man kunde ha en bandana på sig. Ja. Och sen dess har han kämpat. Jaha, sjukt. Det var typ förra torsdagen också. Ja, den är Olka måste få lite djupare. Fick inte ner den där. Här måste lite högt. Eckeborn hoppar in. Kolla, man har den där Joshua nästan. Vi har 40 och då har vi en. Ja, vi har en klassisk gubbord. Och en. Brak. Brakbollen. Se här. Brakboll kan ge fasen på. Det är de som sträcker av den sen. Aha. Okay. Den ändras inte automatiskt. Den hårda vägen. Den hårda. Och det är Oliver Vasquez som tar den. Oliver Vasquez. Och kommer Max in, men Olkan har, touch. Nej. Vet du vem som ska spela klockan 21 då? Får jag gissa? Mm. På centercourt? Mm. Ja, då är det Emil Riddell. Emil Riddell. Jag har hört han ska ta med sig bollmaskinen bara. Ja, jag hoppas. För du vet, han kanske kommer tvåa, eller ja, tvåa kan han komma i Superettan. Är det? Ja, så. Då kommer han kvala upp. Då måste han ju träna in sig på den här banan. Så då ska han stå här och ta grundslag ikväll. Hörru du, bara det att de kommer få spela mot Anton då. Ja, just det. Tompa och Anton. Men alltså, jag tror på en skräp. Ja, det vore ju faktiskt ju. Ja. Och vilken backhand utav Olkers. Den där Adam. Ja, verkligen. Olkan slår han. Bandeja. Och han räddar den. Max Eriksson. Max. Den står på och studsar upp. Olkan får hoppa in. Olkan ute på djupt hav där, hörru. Ja. Ute på mycket djupt hav. Han är också en riktig hejaklack med sig. Ja, exakt. Du både mamma och Oliver har med sig pappa. Ja, se där. Men 7:30, då vet vi. Helle här. Ja, men ändrar han inte kulorna, då kan han åka hem. Vet du vad, jag sa åt han faktiskt det. Och han skulle se. Eckeborn hinner dit. Eckeborn fixar den där med. Olka. Kolla, ändra Olka. Ja. Nej, men han skiter i den. Och jag eka för allt vad jag har åt han, men nej. Jag sa ju det, men han är lite. Alltså Olkan ser fin ut. Eckeborn, vilken bandeja. Och jag har 3-2 Eckis. Vet du vad jag känner att det luktar nu? Det luktar brak. Brak. Poäng. Det känns faktiskt som ett litet yes. Brak. 2-3 har vi. Bra backhand av Josh. Och den ute om man skulle släppa den. Så kommer Eckeborn som en furie. Och Josh får inte över den. Ja, furie. Jag vet inte vad det är tyvärr. Googla upp det då. Är det inte det? Är det en varg? Nej, jag vet inte. Man brukar säga så. Furie. Dålig retur av Eckeborn. Det är Erinina. Det är grekisk mytologi. Det är hämndgudinnor. I grekisk mytologi av romarna kallade för furier. Aha. Det var ju jävla bra ordval. Ja, oj, nätet av Olkers. Ja, han är arg. Han är arg.
Han kör målsvingarna. Och så kan vi säga också att vem som ligger rätta i El Superetto. Anton Mozzi med Hampus. Ska han upp alltså? Nej, det kommer komma två. Och så kommer vi möta kvala mot Anton. Och så kommer vi möta Anton och så kommer jag se till att han skadar sig i början. Lämnar bio. Ja, planen är ju i hamn. Ja, ja, för fan. Eckeborn fiskar över och den känns lång dö och det var den med. Och Eckeborn pekar på Oliver. Oliver pekar på Ecke så det blir Oliver. Mm. Den som helst bestämmer, så är det ju. Så är det. Olkan, vad har vi för... då hade vi en bra poäng. Jag sa ju det. Hur gammal han är? Ja. Han är starka 18. Stark. Kolla, där fick vi en liten blick. Fick vi, och så missar jag den. Han kollade bara upp, han gjorde ingen. Nej, han är starka 18. Starka 18. Fyller 19 i år. Tror jag. Ja, 19 fyller. Eckeborn och lobbar. Josh trycker på Eckeborn och fixar. Åh, en gammal nätrull. Och den är lång. Den är lång. Den är lång. Men du, stäng av ljudet. Jaha. Nej, det är inte. Andra är det. Åh, Eckeborn drar ut den där. Så långt. Och jag undrar ju varför är så få tummar upp. Ja, in och tumma. Tumma bra upp från smäll. Åh, bra smäll från Olkish. Tumma upp för Olkans bandana. Ja, den är fin. Åh, mitt i hörnet från Eckis. Och jag har 30 lik där. Olkan ser pigg ut. Ja, man ser det ska lite arg ut också. Lite frustrerad. Stopp, Olkan. Och det blir också, men Josh hinner dit och så kommer lobben, halv risi. Kommer lobben nu då? Nej. Josh slår ut den. Fan, Olkish vill kliva rakt in, det är inte så många stoppar honom där. Han kommer in på öppet hav och får stå. Ja. Då är han fin. Kicka. Yes. Och Eckeborn är där. Eckeborn, oh, i galler studsar uppåt. Oh, snyggt av Max, men den hoppar upp jättehögt. Eckeborn får jobba. Åh, oh, så gör han! Oh, Max hinner den! Och den är fin. Olkan igen. Han väntar ner den. Josh myser ner i mitten. Den här kändes lång. Olkan lobbar. Nej. Oh, han får jobba nu, Olkan. Han får jobba nu, Olkan. Oh, bra lir nu. Bra lobb. Max når. Åh, så klarar han det här med Josh. Hinner inte dit. Hörru du, vi har 5-2. Så att Olkan kvalitetstestar glaset? Ja, så. Nej, vi har nog 4-2 har vi. Det hände ju i Enköping. Bra, Josh. Får han jobba. Olkan. Den är fin. Oh, bra. Bra längd i dem. Ja, mycket bra längd. Och så pillar han lite på racket. Oh, bra slag. Byta nu. Olkan drar ut den. Och 15 lika. Åh, vad synd. Den där hade lite bättre öde, tycker jag. Den där har varit riktigt fin faktiskt. Värd ett bättre bra serv. Vi har 30 lika. Eckeborn inte nöjd. Nej. Men du, vilka tröjor Max Jörs har. Fängslande är fina. Ja, ruggiga. Vad tycker du, Adam? Adam nöjd. Adam är nöjd. Och den är lång. Och vad har vi då, Anton? Vi har en fängslande brakboll. Ja, en ruskig brakare har vi. Ungefär sådana som Adam.
brukar lägga. Kommer att ha ute på banan idag. Vi är ju, Adam vet jag om, med våffelmagen kommer göra stordåd. Ja, ska han obra utav Max, Joshua Norden, Eckeborn hamnar lite bekymmer, Olkan hoppar in och står, Eckeborn, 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 Eckeborn. Vi har 6-2. Ja, vi hade det. Då var jag inte ute på Halis där innan då. Vi kan säga att Mr. Wimbledon och Mr. AIK. Ja, de är heta. Mm. De är heta. Ingen Hej Golson idag. Nej, fan, hur då? Gick det för dem? De lirade 2-1. Torska första i tiebreak. Torska första. Två racka upp och ner. Två racka, ska man säga till Anton en liten sak. Vad fan vill du nu? Nu är så många och skriker. Vad är det du skriker om? Vad säger Anton? Vad är det du skriker om? Nej, men inget. Jag hör ju bara att du står och skriker. Vadå, vad härjar i hallen? Vad fan är det här då? Ja, du, det var du som tryckte på den. Var det? Ja. Jaha. Nu lär du byta det var inte meningen. Ja, det lär vi ju verkligen göra. Har du någon god snus på dig? Får jag ta en extra? Så är jag med där. Ja, jo då. Den är bra. Joshua. Åh, kolla. Joshua får lite hejarop. Åh, oh, heja Quant. Ett jävla efternamn. Så jävla coolt. Åh, Olkan, det där vet jag inte vad det där var, men det var inget bra alls. Vet du vad det är? Det är ett Junis-misstag. Junis. Sånt skulle Adam aldrig göra. Nej. Inte hästa, sjö, hästa, blub, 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 blub. Åh, fint av Eckes, Jorsson här. Max, åh, Olkan, lite lätt nu. Joshua och Max ser fokuserad ut. Det är som att Olkan ville lite mycket, va? Ja, han vill väl in och... Han ska ju in i elitserien. Ja, han ska visa upp sig redan nu. Och den är fin. Ja, den sitter, va? Och bra utav Josh! Och så smäller han med Max. Har nästan den ändå inte. Var inte långt ifrån. Nej, det var inte. Han var ju där och högg. Som en kobra. Som en kobra. Och så smäller vi! Vad hände där då? Ganska bra. Det var så oväntat smash. Ja, det var från ingenstans alltså. Jag kan se att Olkan så myser han ner. Han har ett fin kick. Har han det? Nu undrar jag vem som hör av sig till mig, mitt kört. Nu får du följa med. Den är fin, Olkan. Och bra lobb. Får jobba. Och får jobba, Olkan, han hinner inte mycket. Åh, då har vi 40-40. Och bra boll. Nej, ja, det har vi ju. Så jag kan väl äta i den. Fan, måste jag fixa partner torsdag. Ronny Ravna sjuk. Oh, kör, kör, kör. Eller skadad. Bra lobb. Den där kommer att stanna där. Olkan fixar. Josh pushar på. Eckeborn lobbar, Max är med. Åh, det är bra fart! Drar han den raka. Den känns lång, och det var den med. Och då har vi en brakare. Ja, då sitter bara och lägger en massa kommentarer, hör du? Ja, jag hör. Nej, ta ner fossingarna. Han... Nej, men ta ner. Nej, men det är inte efter du har för fan spela match. Då är det som ett kärnkraftverk. Ja, det luktar som här. Dina fötter luktar vidrigt. Men det är hans sko. Åh, andra serv. Åh, blir det dubbelfel? Det blir det inte.
Åh, Josh, tuff jobba. Den där lobben är bra. Eckeborn vilar hem där. Och den är bra från Olkers. Försöker vinkla den. Så kommer lobben. Olkan jobbar på fint. Josh med, måste jag säga. Jobbar på fint. Josh. Oj. Oh! Nådde han inte. Sen var det nog inte meningen. Det blev ju bra. Det har varit mycket bra. Alltså Josh är verkligen en typisk forehandspelare. Slår ju knappt hårt men missar ingenting. Nej, han får över. Och Olkan då, han är inne i en riktig... Han vill lite mycket, han ska bara skicka upp den. Adam då, vad har ni fods mot hällarna? Åh, den är bra. Han försökte göra en Olsson där, nästan bra. Vilken block av Eckis. Ja, mycket fin. Åh. Det är bra lir. Den där har de inte. Åh, det är inte långt till mamma. Max, vad sa du, Max? En 10. På er. Eller på hela tiden menar. Är det så här 12 gånger pengarna eller? 30 bara, jag skulle nog vilja påstå att det är 100. Oh! Snyggt då, Max. Är det smart? Mycket smart. Vi har 40-15. Kan den gå upp till 2-0? Mm-hmm. Den där serven, du. Väldigt lång. Väldigt lång. Och den är också lång. Och då har vi 2-0. Det är lite lätt att missa nu. Mycket lätt att missa. Nu råkar jag in eller? Aj, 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 armen. Aj, aj. Du överlever. Max har väl ett AV overhead? Han, ja. Man har ingen aning om vart den ska hamna. Ett snyggt slag från Eckis. Visst är Max typ från Sala eller något sådär? Sala? Men är inte han det? Är han från Sala? Jag har för mig att han är det. Jag kanske är helt fel i och för sig. Men vi har ju, det kanske är någon där ute som har... Och Eckeborn fläska på som aldrig förr. Och ingen dålig fart den där. Nej, det var det inte. Kan man kalla han för kanon-Eckis? Kanon-Eckis. Man fick ju smaka av Mr. Lundberg. Ja, man fick smaka i onsdags med. Av Mr. Bowden. Ja, Mr. Bowden. Då fick han... Och den och sitter precis... Och den där, kommer den där lobben... är hemsk. Bra löst av Josh där. Och Max fixar den här. Åh, bra Max! Vad äckliga handled Max. Ja. Väldigt avig. Ja, jätte. Man har ingen aning om vart den ska hamna. Nej, precis. Och vet du vad, Anton? Vet du vad jag har infört nu? Nej. Om en boll är 50-50, vi ska hoppa in då. Döma. Om de hör efter, då hoppar du och jag in. Adam, ger du mig en liten papping, då kan nog alla bollar vara in. Ge mig jackan bara så löser vi det. Ja, exakt. Jackan. Olka får inte hål. Josh gör det mycket bra. Jätteav i overhead. Bra lobb av Eckeborn, så drar han den i nät, Eckis. Vet du vad Max spelar? Han spelar sura paddel. Sura? Men tänk dig som Kimpa spelar. Kimpa Näslund. Det är lite så här hemsnickrat suraktigt. Men på ända över. Nej, men håna inte på honom. Han är fin. Kimpa, ja. Ja. Men han har ju fått stryk. Han fick åka. Åh, men nästa så att du skulle haft den där Eckis som du skulle tagit ett steg till. Ja, han fick åka. Duktigt. Hade inga att hämta. Ja, det hade han faktiskt. Det är hans försvar spelade han får ändå. Mm. Han hade ju en demon i krossen. Mm. Det hade han. Fan vad Max står tajt på nät.
Nu ska jag, måste jag fixa. Den där är fin. Ja. Och den är lång! Åh, kolla, nu kommer hon ju! Hon kommer börja gråta. Man hör ju hon kommer börja gråta där nere. Björken. Nu är hon här. Hör du att hon börjar gråta? Ja, jag hör. Nu får Anton all cred. Ja, exakt. Det är jag som har gjort det, för fan. Björken kom hit med en tårta. Alltså, Oliver missade ni så snabbt. Ja. Jaha, jaha, gjorde han. Linnea Björker i hallen som har tog hem en SPT-vinst i helgen. Den är sjuk. Hennes andra, va? Ja. Ni båda är kör? Ja. Ska Anton försöka... Men nu måste vi, nu är vi ju i en här match nu. Skit i henne. Jag har inte sagt, det är du som... Ja, men vad fan, jag varit väl också lite, lite sensig. Ja, men det var lite härligt där, faktiskt. Man hörde hur glad hon är. Jag tror vi har 15:30 faktiskt. Men kolla Max då, fiskar nästan upp den där. Du är helt... Oj! Hörde ni? Linnea Björk säger I love you. Mange. Uff. Stora ord. Stora ord. Från stora namn. Jaha. Och då har vi 40-30 här har vi. Och Olkan får ta den där. Och henne ska vi ha en liten intervju med också. Nej, 40-40 har vi. Brak point. Brak boll. 3-1. Och bra sör, men Max fixar det där. Galantos. Och Ekeborg! Och den sitter ju. Och herregud. Nu är det viktig boll, Anton. Sätter den. Ekeborg fixar. Max, han drar den raka. Olkan. Fötter. Det känns av den inne. Och nu då. Nej, den där har han inte. Bra boll. 3-2. Nej, men hörru. Anton vet att det var 3 stycken på SPT. Finalen som spelade för Every Paddle Västerås. Jävligt häftigt. Barre, Björk och den största av dem alla, Nella Berito. Ja, den är sjuk. Kör. Nu får Mange segerkranen. Varsågod. Hej. Sen ska du vara också med här då. Vi vill ha en... Ja. Men du kan väl få ordna en? Ja. Ja. Ja, tack. Anton vill ha... Nu är jag inte ens med här, för hon är ju uppe. Skit här, vi får tårta. Just. Bra. Josh. Jag försöker han dra en... Och Max slår sig själv på huvudet. Gör han? Men det skulle jag också... Det vet inte någon annan som gjorde sist i seriematchen. Vem då? Adam gick slår sig själv i huvudet. Ja, men han gör ju så mest hela, vet du. Tiden. Hon vart ju happy i alla fall, ja. Björken. Kolla, så kommer Jokern in i hallen. Jokern! Och vilken räddning av Max. Bra. Hon får jobba på. Ja, den rullar den där bollen. Han är fin. Olkan är fin. Och där kommer Jokern. Adam, vill du hoppa in här lite? Jag måste ner och ordna åt honom. Adam Lundberg, Adam. Alltså comeback i studion. Ja, då ska vi se. Hej Adam. Tjenare Anton, det här känns väl riktigt bra att äntligen vara tillbaka i kommentatorstolen, va? Hur känns det? Riktigt bra. Du känns lite pirrig.
Ja, men det var ju ändå ett, oj, oh, han, ja. Nej, det känns lite halvpirrigt. Stora skor att fylla, om man säger så. Ja, många snackar mycket, det ska man. Ja, visst. Det kommer bli mindre snack nu, mer fokus på matchen. Vi har en bra match här framför oss just nu. Vi har 40-30 till Quante Eriksson. Vilken jävla huvudkommentator du är. Ja, jag är lite, vad heter han då? Lasse Granqvist. Nej, Lasse Holm, vad fan heter han? Du vet hur jag menar. Lasse Granqvist heter han. Heter han Lasse Granqvist? Ja, nu heter han. Och där är vi GM. 4-2. Nej, de kör golden på den där. Okay. Det är många som är det. Ja, många missar då. Och vet du vad då? Då är det både gulboll och bräkboll. Ja, jag är inte bekant med de här orden. Det fanns inte på min tid när vi kommenterade. Det har blivit lite... Lite ändringar. Han är ju där, Fille. Och då har vi 4-2, Quante Eriksson. Vad tror du om det här sättet då? Ja, nu är ju Quante Eriksson är ju förarsätet duktigt, om man säger så. Det ska bli spännande att se. Nu kommer en Kickelsson bakom dig, så du inte är beredd. Ja. Oh, bra volley där av Eckeborn. Han lös. Oh, den lever. Jag tror jag skulle fånga den där. Och den har... Och den där är... Vilken lobb. Varför gick Oliver bara runt? Han trodde att han var färdig. Vilken lobb! Oh, den är... Nej, den där är inte kul. Och den sitter. Eckis! Ut! Ful porträtt från Eckeborn. Ja, 15-0. Ett jävla slit de gör. Ja, faktiskt. Har vi? Ja, jag tycker likesen kan väl gå upp lite. Men in och tumma för Adams In och tumma, det var ju länge sedan man satt här uppe. Men nu, kolla här då. 30-0. Henke, Linnea, Sveriges bästa kvinnliga overhead. Ja. Kan instämma. Ja, men det får, vi har ju sett hennes kick. Hon har börjat öva upp den. Ja, hon har börjat öva upp den. Korrekt, korrekt, korrekt. Och där smäller det. 40-0. Och det rinner iväg här för Eckeborn och Olkan. De är ett bra servegame nu. Hon är fin. Där är fin. Och bra taget. Mycket bra där. Nästan så är Eckeborn lite ställd att Josh känns för över den. Ja, lite så. Det går fort där. Det går jäkligt fort. Bra tryck där. Och lite dåligt snack. Ja, men det är bra. Ja, bra slag av Eckeborn. Vi började maximum, kan man lugnt säga på den där. Maximum. Bara sidskruv. Bara sidskruv. Och då har vi 4-3. Joshua och Max fortfarande i förarsätet. Man får ändå hoppas de tar sitt surgame. Mm. Man vill ha en underdog story, tänker jag. Ja, faktiskt. Det skulle bli första setet för dem också, Elitsen. Det hade varit skitkul. Superkul faktiskt. De har faktiskt haft det jävligt tungt. Ja, men det är en tight serie i år. Den är ruskigt vass. Mange bakom nu, smyger i. En enkel miss där. En enkel. Nej, det där nej, jag har inte fått några direktiv. Okej. Okay. Jag tänkte att jag sket i att prata. För det händer ingenting på den där, men jag vet inte. Nej, men det är för att det ligger efter. Ja, okej. Okay. Olkan. Bra gjort där av Quant. Där är bra. Och han flyr. Han tar. Vad händer? Vad händer? Nej, vad händer? Vad är det för boll? Snacka om flippespel framme på nät. Lite raggapaddel. Ja. Ja, men jag kan köra det här sättet. Ja, visst. Käka tårta du. Och Adam är alltså comeback. Mange var väl inte den första att säga nej till och tala. Fint där av Eckeborn. Nej då. Nu kan du ge tillbaka på Manges alla hårda ord mot dig. Ja, just ja, just ja. Då har vi 15-30. Eckeborn och Olkan är på väg in i matchen igen. Eller i andra sätt, förlåt. De vann ju första. Det är den är ut. Han är arg. Han är arg. Det är lite frustrerad. Okej. Okay. Den är bakom, alltså här nere. Ja. Trean och den kameran. Okej. Okay. Den är i nät och då har vi 30-40. Så det är som nu när Max servar så kör du tvåan. Mm. Då kan du göra så där. Ja, öppna den istället, det är bättre. Nu ser du live. Bra mot mitten där, studsar lite högt. De spelar lite på halv nu, Eckeborn och Oliver. Jag tycker Olkan har satt väldigt mycket halv hela matchen. Ja. Och den är i nät och då har vi break tillbaka och då är det fyra lika. Spännande. Spännande, spännande, spännande. Vad har vi här för kamera? Den är inte så, den är cool ändå. Ja, då ska vi se. Olve servar. Det här är ett viktigt game nu.
Riktigt viktigt game. Och den där är lång. Nej, den sitter precis. Och nu är det High Chaparral paddel. Den där är vacker. Vilket tempo. Bra volley mot mitten där. Och Olkan. Oj. Fint spelat där av Oliver. Läser den fint där. Ja, mycket bra. 15-0. 15-0. Det är lite hög för Ursa. Åh, den där är vidrigt bra. Alltså, vilka lobbar han slår. Tvåfattade backen. Åh, det är bra. Smäller det. Åh. Är lite hög. Ekivon löser fint. Åh, bra push i den volleyn. Åh, nu har de nätet. Åh, det är en bra lobb. Åh. Nu smäller det. Åh! Rätt upp i båset. Oh shit. Åh, oh, de är livrädd. Ja, vi har 30 roller eller bara. Sätter du på det här? Oliver står och asgarver nere. 30-0 har vi. Jag satt verkligen i fejan på det. Ja, oj, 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 vilket tempo där av Fille. Där snackar vi spansk paddel. Ja, 40-0 och det här går ju som tågen nu för... Ja, där har vi game. 5-4. Kissar du på det nyss eller? Ja. Nej, den där bollen gick rätt upp. Ja. Den där bollen gick rätt upp i kommentatorspåse. Alltså den hade träffat om inte glas varit här. Ja, oh, herregud. Och den var hård också. Mm. Mm. Ja, vi ser, ja, exakt. Vi sitter precis bakom plan här. Nu är det ett måste-game här för Max och Joshua. Jag tror det faktiskt att de tappar den. Du tror det? Mm. Ja, det där är Fille bra. Backhand boost. Igen. Bra gjort av Oliver. Får man säga att det var en liten trött smash? Lite Junis smash, eller? Ja, men lite. Mm. Det kommer. Han kommer få biceps en dag också. Åh, oh, den där är fin. Ja, den där är jättefin volley av Joshua. 15 lika, det behövde de. Oh, shit. Hög puls. Du får vara rädd. Oh, den där är bra. Den är bra, men han gör det strålande. Nu är de framme. Åh, Oliver, vilken sträckning. Synd. Bra tanke. Jag gillar tanken där. Bra slag av Joshua. Får in Oliver där i mitten. Lite Junis. Mm. Han vill lite mycket. Mm. Jag gillar det, jag gillar det. Och det där är också mycket vilja i det slaget. Mm. 30 lika. Inte så mycket Junis. Viktig boll nu. Kan vi säga halv matchboll här då. Liten matchboll till Ekeborn och Oliver. Ja. Den där bollen är bra. Där lobben är bra. Ja, den är jättebra. Ekeborn vill ha den här. Nu smäller det. Den här vill han ha. Bra gjort där av Joshua. Bra dropp av Oliver. Den där är bra. Och är det lite kort? Bra mot mitten. Åh, Fille hoppar in med en toppad forehandgrundslag där. Jag gillar tanken med den. Jag gillar den också. Ja, det dyker lite fint där på Joshuas fötter. Mm. Han står lite långt bak där. Mm. 40-30. Viktig boll nu. För Joshua och Max. Bra lobb. Snacka om höjd. Mot mitten där. Oliver och Ekeborn vill fram. Åh, vilken block! Det blir inte kul. Och den är nät. Du, vi har 5 lika. Det är tight. Vart ska detta ta vägen? Ja. Jag trodde faktiskt att efter första set skulle Oliver och Ekke stänga 3 raka ganska ja. Fort. Men de kanske slappnar av lite. Max gör så går upp lite. Ja, lite så kanske. Så är ju paddel, tyvärr. Åh, den där är bra. Ja, den där är en bra volley. Rullar. Vi kan ju säga att Oliver på just de här banorna som är raka här. Ja. Hans volley är brutal. Den där backhand-volleyn önskar man hade. Åh, en fake. Den där är hård. Och den ut. Och 30-0. 30-0 och de är starka i sina servegame just nu, Ekeborn och Oliver. Och den där är lång. 40-0. Går ju som tåget. Ja. Lite som du och Mike gjorde sist. Ja, tur dag på jobbet. Kan du säga att du har nog aldrig spelat så där bra?
tur. Du är duktig. Tack. Det där är bra. Oj, vilket slag mot mitten nu. Vi har 5-6. Vi har 5-6. Ännu ett måste-gen för Joshua och Max här. Tar de det tiebreak? Jag tror att de snackar ihop sig nu. Det känns ändå som att läget ändå är under kontroll. Men det kan bli tight. Det kommer bli tight. Det kommer bli guldboll och Max Joshua vinner där. Det gäller nog och kliv. Fille snurrar fint där. Och den är perfekt, den här lobben. Bra slag. Och den där volley mot mitten igen. Olve spelar bra nu. Släpper ner, smäller det. Och en stoppboll! Bra med stoppboll. Och, det där, och nu har de bytt sida. Spännande, spännande. Olve på backen ser man inte ofta. Nej. Det kanske man skulle vilja se oftare. Kolla vad han flyr. Åh, vilken boll! Smäller det. Lite högstöd. Och en nätis! Och nu får Joshua, nej nu. Max hjälper till. Och så där slår man en bandeja. En riktig myspaddel det där. Mm. Och vi har 0-15. Det kan vi säga att om Oliver skulle spela backhand så är det inte så mycket slugger på honom. Det är mer mys. Ja, det är mys. Han är glad, kolla han står och är riktigt glad. Men han fick ju spela backhand, det är därför han var lycklig. Ja, han fick 3 bollar. Alla juniors här som får spela backhand är lyckliga. Ja, men det sitter i fortfarande för en annan. Du är fortfarande Junis. Ja, okej. Och. Ja, de gör det bra nu. Och lite touchpaddel. Det är lite pickleball på det här va? Ja, jag känner också det. Bra boost. Fille. Där är Joshua. Gör det bra. Max. Och den där är fin. Bra pace på den. Oj, vilken block han gör där. Ja, fakt. Åh, Silas boosten. Mycket skruv nu. Nu är det konstigt skruv på bollen. Och. Är det löst? Åh, bra löst. Den sitter. Aj. Ja, den sitter kanske. Jag tycker fan att den sitter. De spelar som att den sitter. Eller vill de spela om den? Eller? 0-3 säger de. Mm. 0-3. Och där har vi ett millimeterslag kan man ju lugnt säga. Ett junislag. Åh, den är fin. Och det där gör Joshua bra. Kliver in där i mitten. Det är bra så stannar och inte backar bak där. Ja. Det gäller ibland att våga vara stark framme på nät. Jag tycker att Max och Joshua, det är de faktiskt bra på. De är bra på att stanna kvar på nät och inte ge upp det för lätt. Faktiskt, jag är riktigt chicken där. Man vill inte ha en boll på sig inte. Det är ont. Fille lobbar, ut! Och då har vi 30 lika och du, mitt tipp här på guldboll och vinst Joshua och Max på det närmaste sig va? Ja, nu är det nära. Tiebreak hade varit roligt. Ja. Och se vem som har bäst nerver. En bra volley där. Hög lobb, Fille släpper ner. Där är Max. De tajtar bra på nät som du säger. De kommer inte släppa en bachada genom sig idag inte. Åh, den där är fin. Ja, den där är bra. Och den har Oliver. Oliver är där. Han vågar göra den där. Ja, och vi har 30-40. Nu, viktig boll. Sätt boll. Matchboll. Kolla, håller nät. Fille spelar på med sina toppade. Åh, den är bra. Nej, och den är ut. Och då har vi sett. Mange. Duktigt ihjälskjut när man blev då. Vad ska jag äta? Ett. Tårta. Åh, fan. Tårtan var hemsk. Var den. Sjuk bandanis, man ska se. Oj, Adam, skönt att höra en röst. Johan Söderlund, sjuk bandana på Oliver. Ja, jag håller också med. Och så har vi kungen Kimpa. Är också med oss. Jag fick lite torta här, ja. Ett av Linnea. Nu ska vi se. Connection host established. Nej, inte så. 5. Så. Vi tar en liten för våra sponsorer här.
höll jag nog på och... Det är inte alltid lätt det här med tekniken, men nu har vi i alla fall andra set på, nej, tredje set på gång, och det är Filip Eckeborn som börjar serva det. Bra lob från Filpan. Och den är bred. Visst fasiken var en fin. Vilken jävla tårta de har köpt. Hemsk. Och kolla vem som har skrivit då. Kimpa är här. Vad håller de där på att dividera om då? De spelar om den där. För Eckeborn var osäker på någon poäng där. Bom. Åh! Oh! Åh, oh, porträtt! Kolla, byt kamera. Porträtt! Oh! Kolla vilket byte då. Vilket byte. Pullig kamera. Då har vi 15-0 då till Eckeborn och Johansson. Hörru du, och Joshua, de måste spela rätt fint där i andra, va? Jag kan säga att det var en blandning mellan att de spelade upp sig. Mm-hmm. Och Eckis och Olkish. Framförallt Olkish blir... Och Big Mike in the house. Big Mike. Ja, okej. Okay. Olkish blev lite Junis. Vart han? Mm. Började... Oh, ho, ho, ho. Han viftar över den där. Fan vad gott. Ja, den var riktigt fin alltså. Riktigt fin. Oh, nätrull! Och så lägger han bara ner den där Eckis. Mycket fint. Vet du vad jag fick där när det var en liten där match? Nej. Jag böt över till kamera 3. Ja, men kolla Josh då. Nu fattade inte jag. Ja, men se nu då. Se här nu. När det var, ja, exakt. Då bara böt över. Som inget hade hänt. Och lite enkel miss där, va? Utav... Joshua. Ja, då vann de det där Eckeborn och de har det stående 15 sådär. Låter som att tårtan är god, antar jag. Den var... Den var hemsk, alltså, god. Shoutout till Linnea Björk. Vilken jävla tårta. Ja, den var alltså... Den var hemsk och hon vart så glad. Nöjd över att då vi hade ordnat. Men vi som vill säga att det var många som hängde upp det. Det var inte, ja, det jag. Kanske var. Men liten också till Patrik, ja, som ordnade botten. Alla. Jag har sagt till honom att vi skulle håna honom idag på en liten punkt. Vadå, att han ska vara modell för våra tröjde barnsläkare? Ja, det där var ett jättehån. Det var inte så och hårt jag hade eller tänkte. Och kolla, hon bara löpte då iväg där. Åh, när det är bra. Oh. Nej, vad var det då? Men alltså vilket hån. Mästerligt. Bästast. Och den du slår ut. Det var 2-0, Eckeborn Johansson. Men får höra, vad var hånet då? Nej, men jag sa bara att vi skulle håna honom. Lite som en... Åh, vilken jäkla... Som en liten punkt. Uh-huh. Jag vet inte vad, jag vet inte hur. Nej, men nu har vi hånat honom tillräckligt, ja, för 2 decennier. Jag... Kolla, Eckeborn kliver in! Men så stackars, det där är ju Lorens tid. Ja, men hon är ju inte där. Nej, men vad fan ändå? Ska alltid komma in en boll på deras bana. Ja, stackars dem. Olkan. Josh. Olkish. Åh, ser du?
Oh, nej, Dolkan. Nej, Dolkan. Men jag kan se att han har varit lite junis idag. Har han det? Mm. Jag tänkte säga att han har varit som en häst. Han har spelat bra, men han har gjort så här lite... Åh, så dömde de ut den där. Hade inte jag gjort. Bra byta av Eckes. Josh slår igen. Fantastisk lulob. Jag måste säga ändå att de här herrarna har faktiskt spelat upp sig. Men det som jag och Adam pratade om, de är duktiga på att behålla nätet. Alltså ja. De backar inte om de inte måste. Och så kommer någon där in. Vem är det där? Är det någon polare, va? Är det en... Jaha, det är... Jag kommer inte ihåg vad hon heter. Alltså jag är så sugen av outolkan. Gällande vad? Nej Max. 3-0. Vi gör så här. Hur fan är du alltid brukar göra? Vad är det med det? Vad fan har jag missat? Vänta. Anton. Åh, det är monstervolver. Kolla. Vänta, jag måste bara. Nej. Och så Max hinner den. Och Ekeborn får jobba. Nej. Man sitter precis. Nej, men Ekeborn. Ja, det är mina. Nu ska vi nog ta upp i paus, du och jag. Ja, det där, vi kommer ju faktiskt, förhoppningsvis hinner vi det. För nu blev jag väldigt sugen på information här. Ja. Och Ekeborn myser ner den där fint. Åh, han är ju... Men kolla Max då! Åh, jag är ful på Tress! Han måste göra den här nu, men han vägrar. Ja, han vägrar, han vill inte visa oss. Men sen hörni har vi ju en match 7:30 med. Då har vi Sjöhästen och Big Mike mot bröderna Fluff. Hörru du, vi har 40-0 här. Tidig helg för bröderna Fluff. Ja. Jag skulle mer säga bröderna Vinst. Ja men Fluff. Vet du inte vilka det är? Piff och puff. Bröderna Fluff, snälla. Fan vet jag är inte. Ja, men herregud, det är inte jag heller. Åh! Och nu då, smäll. Nej, Olkan smäller inte, han myser. Den där då, no look. Kolla, nu börjar han. Nu börjar han. Hörru, du var inte över där? Nej. Nej, det står 4-0. Sorry, jag som inte hänger med. Den där är ut. Olkan slår ut den. Olkan slår ut. 15-15 alltså. Ekeborn hoppar in, smäller den. Alltså, de är fort uppe där. De sätter press tidigt. Jaha. Nu ska vi se här. Massa som skriver här. Det var faktiskt Gurra Permin som hörde av sig. Oh. Mr. Island. Bröderna Fluff liknar Mange i tredje set. Ja, ungefär så. Och den är bra. Max har ändå fått ställa mycket utdelning på den där. Ja, han har varit. Åh, kolla Ekeborn. Han är ju hemsk nu. Jag vill ju säga att om de breakar det här, då är det ju klaro. Jag skulle säga att det är 3 lika, ja. 3-3, ja. Och den är jag rätt säker upp också, så det är... Oj, nu vet de inte ens vem det är som surrar. Nej, nu är det yrt. Vad är det som för sig går? Max tar upp bollen och bara, nu ska jag surra.
Åh, fin tur där. Ja, mycket fin. Och du har en brakboll. Nej. Jo, det har vi, sorry. Det är det. Och den där, alltså, den där utav olkan är ju hemsk. Och Joshua ska sälja. Fan, han kan smyga till den. Åh, han får över den där. Olkan springer dit. Bra utav Max och lägger ner. Nu kan Olkan hitta lite. Åh, Eckebom, vad ska han in där och göra? Han, åh, gör det ju, kolla Eckes! Och Max får göra någon... Och så kommer Eckebom och smäller det, men den har ju Josh! Vad är det för boll? Och den där har han ju inte! Oh. Häste! Och kolla, oj, Olkan! Ja, då har vi 5-0 Eckebom Johansson. Eckerborn, och kolla så här, Björn här med från Streamline. Men kolla du, kolla vilka som sitter på läktaren nu. Stora namn på läktaren. Ja, det är ju hällarna här. Ja, det hällarna är minst. Ja, de här. Men vart är pappa? Ja, vart fan är pappa här? Det skiter väl i dem, eller? Ja. Det viktiga är Mankan. Mankan är... Jag hoppas vi hinner hugga honom här innan. Men efter den här matchen, då ska vi försöka få upp henne, va? Björkis. Och Olkan lätt i nät. Oj. Åh. Osportsligt. Vadå? Olvela bollen åt andra hållet. Nej. Det där gillar jag. Nej. Jag tror inte det var meningen dock, men jag gillar det. Åh, bra boll från Josh. Tänk att vi har en SPT-vinnare i hallen. Ja, sjukt. Sjukt. Och sen har vi ju Plate-kungarna från Örebro, en utav dem. Ja. Jag sa ju åt Olkan att ifall han och Linus skulle vunnit i helgen så skulle de också fått upp sådär. Vackert. Om du vinner Division 5, då lovar jag att jag fixar dubbelt så stort. Det kommer inte hända. Nej, hej då, vi har 5-1. Och nu är de upp, då slipper du under nät. Det hade ja. Kanske inte gjort ändå. Men... Nej, det hade de inte gjort. Den är jag rätt säker på. Men det ska vi återinföra. Eller ja, det så är det. Om jag, bara. Om jag går upp, då kan jag lova dig att jag kommer få rulla mycket under nät. Ja, det kan ju hända. Ja, jag vet. Åh, bra från Max. Och den där är fin. Och den är... Åh, bra Josh. Och bra Joshua och Max för jobbet där. Bra gjort av Olkers. Max är nästan upp där. Jag trodde att han skulle kunna boosta den där. Oj. Olkan! Men han sa ju att han skulle göra någonting där. Men så det är helt och hållet. Nu! Kolla, Olkan! Kolla där, kolla på läktaren! Och Mankan Hell är här! Mankan Hell är här! Ser du många pappor som... Ja, jag ser det. 1, 2, 3, 4, 5 papper är det nog. Mankan Hell, se nu! Oh. Nu är han här! Yes! Och Olkan håller på att få ett headshot där. Nästan så vi måste... Och så... Ullis också är ju här med. Bästa Ullis. Farmor Hell. Och vet du vem jag babblar med i fredags? Nej. Ann-Sofie. Ja, det var jag som... Ja, just det. 5 september. Bokat. Åh, den är bra! Den är vidrig, den här bollen. Och då har vi match. Boah! Och ser Hellen ut och övar. Exakt, övar hur han ska liksom... Åh, nej! Nej! Eckerborn! Nej! 40-40. Det var en jävla boll att missa. Ja, när skulle vi... Ja, men kolla där då! Olkan avgör matchen. Det var 6-1. Eckerborn och Oliver och Eckerborn. Varför vänder han sig inte mot att tacka oss för gris? Jag tycker att Olkan och Eckerborn, fint. Fina. Och då måste vi få upp henne. Hon får ta min plats. Linnea!
nu jävlar. Nu ni ska ni få hänga med på intervju här med Linnea Björk. Jag tar lite avstånd. Och då är ju jag här. Och så kommer hon upp här nu. SPT-vinnaren! Ja! Så du får hoppa in här. SPT-ettan. Ja, det stämmer. Var det härligt, rolig det var match? Helt magiskt. Var det nu den här, det här kan ju bli lite fel, men var det skönt och spöa Barre? Alltså jag har inte vunnit mot henne senaste 1,5 året, så det var, det var jätteskön vinst faktiskt. För hon är ju just nu, är hon faktiskt etta här. Med, hon har ju x antal segrar där. Men, i elitserien? Nej, men på SP. Jaha, ja, förlåt. Ja. Men du är ju på väg nu. Nu börjar man klättra. Fan, det är fint. Ja. Men det var en hård ju match. Det var jättetufft. Vi förlorade ju första set med 6-4. Ja. Lyckas ta andra set 7-5 och stänger sista set med 6-4. Så att, ja, jag tror vi spelar i 2,5 timmar. Så. Ja, men och en annan. Jag var ju hemma, heja, där. Och Barre fick ju ont där. För hon fick faktiskt äta boll. Jo, gameplanen var väl att hon skulle få mycket boll eftersom att hennes forehandpartner Anela är ju en väldigt duktig och returnerad paddelspelare. Ja. Så att, ja, Barre fick mycket boll och ja, hon fick kramp tror jag det var i tredje. Ja, men ändrade då också ni att nu ska hon få äta ännu mera bollar, eller var det liksom mer fokus på att spela som vi har nu liksom? Alltså vi sa till oss själva att vi bara ska fokusera på vårt och inte liksom ändra, för det är väldigt rätt, eller väldigt alltså lätt hänt att man börjar fokusera mer på vad de gör, hur hon rör sig och att man liksom tappar sin gameplan. Ja. Så vi försökte verkligen att bara fortsätta med våran ursprungliga taktik liksom. Nej, och jag var ju hemma och heja och det var ju pirrigt. Alltså ni hade i första, då hade ni väl typ 4-1. Nej, det var åt andra hållet. Ja, Barre hade 4. Men sen i andra då hade väl nej, men andra sätt var det jämnt hela tiden. Vi hade ett break upp, men de kom tillbaka och sen så stod det 4-4 i deras serv och så var det golden point. Ja, just det. Så vi lyckades ju breaka dem på en golden där till 5-4 i andra. Och sen var det 5-5 och sen så vann ni. Ja. Men nu ska jag vara lite ego här och höja upp Anton. Ja, med lite här. Du började ju bo här inte för allt för länge sedan igen. Nej, exakt. Jag började ju träna här på Every Paddle och sen så flyttade jag till Helsingborg förra året. Ja. Men nu i början av året så är jag ju tillbaka här. Ja, men, och kör med Anton. Ja, och jag var ju på Anton. Jag bara, fan, hotig ära. Men han bara, nej. Men alltså, helt ärligt, jag ser er här ofta. Och jag måste bara ha upp Anton. Jag skickade till Anton alltså direkt efter finalen när vi vann. Då skrev jag till honom att tack så jättemycket, det hade inte varit alltså möjligt utan dig och all tid du liksom lägger ner och all pepp jag får. Men så också ska vi inte glömma bort dem i Uppsala med. Nej. Alltså Every Paddle Uppsala med Örnen och gänget. De har ju faktiskt gjort oerhörda saker för dig och hjälpt dig och åkt och hejat. Så att också där, shout out. Verkligen, alltså Every Paddle, både ni här och de i Uppsala har ju stöttat mig sedan dag ett. Och därför också är det så kul att komma tillbaka hit. Och när jag flyttade hem så var ju, det fanns ingen annan hall jag ville vara på liksom. Men om ni vill se hennes pass här i hallen så kör väl du kanske 3 pass veckan här? Jag kör ju med Anton privat, kör ju 2 pass och sen så tränar jag utöver det också, träningsmatcher och så. Jag tränar ju varje dag. Så att, men jag har inga bestämda tider så. Men vi i alla fall, bra lirat i helgen. Roligt att ha dig här. Tack. Och så hörs vi sen. Det gör vi, tack. Härligt, hejdå.
Anton. Mm. Vi är tillbaka. Så hörde du om den stökiga intervjun uppe här, ja, med Linnea? Och jag måste ge mig själv där faktiskt. Alltså, var du duktig då eller? Jag var en häst. Mm. Nej, det var en hyfsad intervju. Men då man aldrig har liksom gjort det innan. Då, och nu vill jag att ni ska uppmärksamma på Adams jacka här. Ja, den är underbar. Den är hemsk. Är den. Fin. Hemskt mycket fin. Ja, alltså hemsk i ett bra ord. Mening. Men innan den här vi börjar så drar vi en liten om våran största sponsor här. Gustav Permin från Prison Island. Så Anton, då är vi här igen. Och vilken jäkla match. Ja, Waffle Adam och Big Mike. Är det du, ifall Adam spelar som förra gången. Ja, då kommer det väl bra. Då kan det bli stök. Men vi ska säga att han har käkat våfflor med, ja, grädde och han är gluten. Oh. Det kan bli lite galet. Det kan börja lukta illa där nere, tror jag. Ja, men sen har vi ju bröderna Tidehäll och Magnus är här. Ja, fint. Och har lovat. Han har lovat att skåna. Oj. Men kolla, han hämtar ju bollar, ja, han hämtar direkt. Bollar med, och herregud, han är ju, har vi inte den äkta hästen där? Men då. Hellen, Mankan. Ja, det är det, nu fattar inte jag. Att det är han som är hästen. Ja, men han är hästen. Mankan. Det är så gammalt. Men det bästa hittills, det är när Ullis skickar ett, ja, e-mail och talar om att nej, idag är han inte här. Ja, den är sjuk. Ja, det är sjukt. För han ska göra pasta. Lasagne och fan pasta var det nog. Och vi har ju såklart de untouchable Tidehäll. Men om någon ska hota dem, då är det ju Adam. Ja, det är faktiskt. Sjöhästen Adam. Blub, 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 blub. Men du, kolla på de där två då. Det är såna vinnarskallar. Men Adam då, går han runt i... Ska han köra i långbyxor kanske? Ja, vad han på sig för t-shirt undrar jag. Expandia. Kan jag nästan sätta en lille tåg. Jag tycker jag ser en plus 46 där också, bakpå. Eller hur? Det kan, ja, det är nog, är det den, ja, det är de tröjorna. Vilka de? De där finns ju, de där jag sett förut. Har jag? Men inte den tiebreak tröja? Nej, den där har jag aldrig sett innan. Den var ju lite härlig färg ju. Mm-hmm. Alltså du, kollar vad Olka sitter och mumsar i sig nu. Tjockis Olka. Nej. Oh. Kom, prata lite med publiken. Vilka, ja, är det? Det är Nilsén. Vad sitter bredvid Nilsén? Ja, det är Tommy ju. Tommy och Åberg. Och jag tror det är de där som ska, som även Anton ska få en. En sån där. Och en hoodie med. Oh, och härligt. En annat med. Får jag en rolig klocka också? Den får nog ta med Patrik. Jag tror det är bättre att ta den med Christian, för då putter sig nej. Han säger 100% nej. Men den är kylig, den där tröjan. Ja, men den såg ju stor ut. Nu börjar det. Det är din. Är det jag? Vem ringer mig nu? Men jag får ta över det här då. Okänd nummer ringer Mange nu. Och det är Lunkan som börjar serva. Waffle Adam. Käkat våfflor idag. Jag tycker en våffeldag, jag hade ingen aning om. Och Hell börjar man lobba ut den där. Och Mike smäller. Ja, den har ju Hell. Åh, han touchar nätet, tror jag. Så vi säger att det är 30-0. Jo, det ser ut som att Hell var på nätet där i alla fall.
och Adam. Ska jag säga det, Adam, om ni inte såg det så förra seriematchen de hade var Adam ett odjur i de två sista seten. Jag tror han knappt har missat en boll. Vi ser om han och Mike håller uppe det. Och Adam är det fint. Och Mike. Åh! Adam börjar storartat. Det var lite det vi, jag och Magnus, satt och pratade om innan. Att Adam en riktigt bra dag. Då var han en av de som verkligen utmanade tid i helg. Och Mike vet vi om att han är stabil. Får in bollen. Tidigare ett enkelt unforced där. Jäkligt ovanligt att se. Och fin overhead där och Tide. Och jag 15 lika. Och bra serve av Heller. Får Mike jobba. Ah, det är lite lång. Jag har 30-15. Och Adam matchar tröjan med racket. Det var riktigt härligt faktiskt. Samtidigt som han slår den där åt Fanders. Och jag har 40-15. Tidigt trycker på. Och Mike får slita. Ja, det löser han. Och fin overhead av Adam. Helt trycket på. Mike hänger med. Och fin lobb igen. Och Tidigt trycker till. Och när det är fin. Adam fiskar. Sitter precis. Åh. Oh, synd där. Bra boll där. Och en liten natural av Adam. Han ber om ursäkt. Och vi har breakboll och vi har det som en guldboll. En jäkligt viktig och den tar Adam emot. Och de kan börja med ett tidigt break faktiskt. Väldigt oväntat måste jag säga. Och lite nätrull. Och han drar ut den där. Och vi har ett break och vi har 2-0. Jag kan säga att jag tycker att bröderna Tide Hell ser lite ur fokus ut. De brukar alltid vara jäkligt på från början. Men mycket enkla unforced. Väldigt ovanligt att se. Kliva Adam in. Och den är ute. Adam gör en klassisk liten Junis-miss. Han får fan rätt som Junis, han är ju bara 21, fyller 22 i år. Och Mike smäller, nej han fejkar. Tidde löser den där. Och bra lobb där Tidde. Fan läget då. Mike fiskar, Mange är tillbaka. Och Adam gör det där bra. I'm back. Ska du köra vidare? Vi har 15 lika, 2-0 till Adam och Mike. Nej! Jo. Börja med ett break. Men vet du vad? Har han varit då ändrat, eller? Ja, det har han varit. Bra, bra. I ordning då. Så kommer Tide hoppa in. Adam känns på spelhumör. Mm. Eller? Och hans tröja är typ XXL. Ja, den skojar man ju inte bort. Nej, den där tröjan är faktiskt schysst. Röda färgen där. Ja, mycket. Och fin fäck där. Och så Adam. Åh, han spelar smart. Adam är som en sjöhäst. En riktig häst, han. Big Mike. Hur har han gått då? Nej, Adam. Vrålet. Jag kan säga så här, Tide Hell har inte imponerat på mig. Hittills. Inte? Jag är inte överhuvudtaget. Alltså, jag kan inte släppa Adams nu alltså. Tisha. Nej. Den röda färgen är riktigt fin. Och den, ja.
Nej, Mike. Och vi har 1-2. Ja. Och jag får nog lov att ändra mig från vad jag har sagt innan. Jag vet. Att den var ful. Ja, den här tröjan är skitsnygg. Ibland det sjukaste jag sett faktiskt. Åh, bra jobb av Big Mike som halkar till. Och smäller det. Och Mike står där. Åh, du där internet. Åh, de hästar, men då kommer tiden. Och han myser den. Och med Adam fixar. Ah, bra gjort av El Tido. El Tido, den är sjuk. Fluffbröderna. Bröderna fluff. Nu vet du väl. Ja, men nu vet jag. Nu blev det lite roligare. Innan hade jag noll aning om vad han är babba om. Vad sa du? Jag brukar säga babba istället för babbla. Jag vet varför. In i mitten. Och Big Mike måste få upp den här nu högt. Göra. Och det får han ju med. Men de kliver inte. Och Big Mike, man ser ju på han att han är ju lite on fire. Och Adam ser lugn ut. Ja, han ser mycket fin ut. Och. Big Mike. Åh, fint av Mike där. Tide är inne. Kommer kicka. Nej. Oh! Vinklar den. Och så kommer Mike. Och Hell. Och Hell. Nej, han är på. Så mycket på nät. Syn. Han hade faktiskt en, när du var borta, höll Hell på att dra in den tillbaka i nät, men råkar vara på nät på en kontring. Det var lite synd. Den där t-shirten Adam har på sig kommer finnas här och handla. Ja, men jag då? Ja, du ska också få. Du var faktiskt också med där. Vadå med där? Du var då Patrik beställde saker. Okej, men var det din idé eller var det Puttes idé? Nej, det var Putte. Åh, Emil Rydell! Bollmaskin här. Yes, och han bara skakar på huvudet. Vadå, var det Puttes idé? Ja. Jag blir fan tårögd. Jag måste skicka ett. Men jag fick inte outa det, så du, men nu gör jag det. Ja, men han hör ju det här. Och Mike fejkar i nät. Motsi ska inte ha någon. Ha någon. Fuck off då. Och den där felträff, Adam! Jag hade för mig det här. Oh. Nej, oh. Då tar jag tillbaka allt jag har sagt att putta. Jävla barn som lekar. Jävla gris. Dra åt helvete. Kan ju vara så att han härjar med. Ja, men då... Eller? Jag vet inte. Nej, det har man ju ingen aning om. Men jag gillar den här. Fan, vad fin det är. Fuck off. Eller, Adam. Oh. Har vi två lika då? Eller har vi en? Ja, det har vi, Anton. Har vi två lika, då sa du fel. Men det var för att pappa Hell... Men han är ju fan stenkom. Ja, det var ju lite där. Han skriver ingen heller. Jag tror att han var faktiskt fullt seriös men inte fick någon. Eller Lotta. Ska jag komma ihåg det, Putta? Men då har vi ju där... våran punkt sen och nej, jag vet vad jag ska hata lite. Jag vet vad jag ska komma hit till förkläder i alla fall. Sen har vi ju en elitseriematch där för tjejerna borta där. Ja, kör på den. Ja, jag ska göra det. Nu jag skitar. Obra slag av Adam. Den där åker inte upp högt då. Vad skrev han då? Inte röda. Ja, men det var ju inte poängen. Röda. Det var ju bara att du skulle ha. Och då måste du ju vara hyvest. Igen. Från att vara happy till arg och sen happy. Nej. Men nu har vi en stökig match här. Och nej, den är ute, va? Ja. Jag tycker att det är lite folk ute. Kolla. Ja, men det är för att putta sitt och kolla. Adam har en lekstuga här borta. Ja. Nej, fluffträff. Fluff. Men den där gör han ju bra. Och jag förstår inte att de fortsätter att peppra på Adam, faktiskt. Och den är bra med Adam.
fiskar inte upp den. Och han pekar mot den, säger. Kolla, jag ska ha en sån där. Ja. Mm, och ska jag... Och kolla, Martin Lundberg kliver in i hallen. Och sen ska jag ha den här på ryggen. Ja, den med. Martin Lundberg in the house. Ingen. Har vi 30 lika eller 45? 50, 40? Jag tror att det är 30 lika faktiskt. Okej, så Adam får röd tischa men inte jag. Sluta nu. Men den var jättefin ju. Ja, men den... Alltså verkligen jättefin. Alltså... Oh. Nej, det är inte det där jag syftar på nu. Gör inte. Det gör ju jag i alla fall. Ja. Vi syftar på samma sak. Det var inget. Ja, Big man. Åh, bra från tid. Adam får inte över den. Jag måste säga att hällarna. Ja, då var det 40. De har spelat upp sig. Men stämmer då? Det står 3-2. Ja. Till Adam och Mike alltså. Ja. Nej. Hällarna. Då tryckte jag fel. Nu har jag gjort rätt här. Nu tror jag att det är rätt. Alltså dra åt skogen. Sitter bra. Och han når den, Adam. Och får Mike jobba. Mike, han tar inte det där extra klivet. Jag tror faktiskt att Adam skulle få ut den här bollen. Och det var nära. Det var nära. Alltså det är så varmt inne här. Det är sjukt varmt. Jag tycker faktiskt inte det är så varmt. Jag håller på och dör. Vet att jag ska hem sen och ta en shower i alla fall första jag gör. Okej. Okay. Håller du på att skriva med Patrik än eller? Men du får väl handköpa en då, röd. Oh, Mike hamnar lite på öppet hav men han ordnar det. Adam försöker hitta vinkeln. Åh, bra av 10! Så nöjd han är då. Kolla vem som är nöjd han är då. Vem? Martin. Martin. Han är toknöjd. Men han vill inte heja eller? Nej, men Martin. Han är för cool för oss. Är han det? Är han lite för... Han är vänsterhänt. Ja, just det. Han spelar ettan. Glöm inte det. Med sjöhästen. Med sjöhästen. De har faktiskt gått jävligt bra alltså, i seriespelet. Ja, ja. Big Mike väntar ner, kommer lobben så störtar han. Som en furie. Åh, kom Adam smälla! Jag fikade på honom, han måste ju... Jävla... Om de förlorar den här poängen... Vad är det som för sig på? Ja, bra gjort av Adam, men han skulle ha gjort det här innan. Hörde allt... Bra Patrik, på han, slå han, stoppa mot sig nu. Bra, Big Mike. Oj, och han löser det då? Ja, han ordnar det fint. Bra lobb där. Måste han kvar bak? Ja, jag vet inte, de borde, men så, han kliver ju helt fel. Kolla, nu får vi vinkeln. Han pekar med paddeln. Oj, Martin! Ja, kolla hjärta med att göra. Alltså, Martin. Det sjuka är att det är inte ens det första hjärtat du har fått idag. Nej, jag har ju fått ett par hjärtan. Mm. Tror jag kan få ett av Ellen? Nej. Hikes då? Men jag tror du får av Ellen om du frågar lite snällt. Ja, men om jag gör så Ellen och så... Ja, då gör du tillbaka. Ellen pekar om finger. Ja, det är lite lotto det där. Ska vi... Vad... Men tror då? Du, Anton. Jag tror på ett hjärta, vad tror du? Jag vet inte. Men det jag skrivit till Ellen nu, att jag ska kolla upp på dig. Ja. Jag ska... Men Hikes håller ju... Men hon hade den luren med. Nej, ser du? Hon... du måste, men jag gör ju ett. Du måste göra så. Så. Och så gör ett hjärta. Hikes då? Fick jag fingret av. Ja, jag trodde att det skulle vara tvärtom. Det där är lite sjukt. Och nu, kolla Ellen också gör det. Så att det var, det, nej. Ja, det var jag tappade bort med helt i skål nu. Ja, jag med.
Men tur att vi då har pappa eller farfar heller. Men vad ska vi chansa på att det står då? Jag tror att det står 15-30. 4-2. Ja. 5-3. 3-5. Nej. Så skriver jag. Alltså hällarna nu. Och Adam. Adam. Blockade. Kinesiska muren. Och kolla Adam då. Adam när han väl liksom vill. Då är han ju som en häst. Men ska vi säga 4-2 i tid häll då? Ja. Oh, ja. Då är vi på spåren igen. Nu kommer Adam. Ja. Nej! Den är lite för lätt den där. Den där måste. Det är lite alla Daniel där. Vinaren. Ja, han älskar ju. Ja, raka. Ja, exakt, raka och sin. Nej, men. Och nu kommer det mellan benen. Nej, jag var 100 på att han skulle. Nej då. Inte Adam. Och får Mike jobba. Han fiskar över den, men jag tycker att den är på honom också. Men jag tyckte inte den ändrade spin. Den borde ändrat lite grann om han var på den. Adam jobbar bra där. Han jobbar på mycket bra. Jag är faktiskt impad över Adam. Alltså. Bra lobb från Big Mike. Från Mike kommer dö. Oh, men den måste ta innan glas. Eller säga efter. Alltså första rutan. Du, har vi gubbar? Har vi 5-4. Ja, då räknar vi helt åt helvete, ja. Som vanligt. Ja, men vi höftade. Men då har vi en brakboll. Ja, tjena. Mike är fin i hörnet alltså. Han har fått jobba fint där. Åh, Helen. Höll. Det var 5-2. Chans att serva hem det här. Första set alltså. Time to serve. Hörru, du undrar, vart är Jocke Bixo? Ja, vad fan, det är ju måndag. Jocke. Jocke. Jocke, vart är du? Bixo, var är du? Men sitter alltså och törna och kollar på streamen. Ja. Mm. Det var ju. Det gör han alltid. Elhefe. Ja, Putte ska ha en beef. Aha. Jag bestämt mig för. Okay. Jag tror att han vinner den tyvärr. Men jag tror det med. Men det är ju lite roligt. Ja, ja. Alltså jag håller på att byta nu, vet du, så att det står härligt. Alltså, kolla. Ruggiga vinklar du kör där. Ja, men kolla Adams. Mm. Alltså den är stökig och så matchar han liksom en racket. Ja, sjukt. Och Adam! Flying! Adam! Och så kommer Adam vill ha det och så Big Mike köttar och... Nej, men hallå. Och snurren. Snurren är fin. Oj. Men hallå. Jag gör att han hinner då. Nu! Nej, lite enkelt från Adam där. Har ni en biff eller? Nej, jag ska ju älska putten. Bästa putten. Visa det. Står det. Och raka. Adam. Adam. Och att jag inte hinner byta då. Vinkel då. Där då. Adam show. Och Big Mike får jobba. Hur mycket har vi Anton? Jag vill säga att det är Golden Point nu. Och det hade jag helt alldeles rätt i. Och det är Adam. Vi har en gulboll. Viktig gulboll. L. Och det är setboll och breakboll. Jag sätter oss setboll. Nej, den är bred. Adam får jag. Är den ute? Ja, den var skapligt ute. Nej, lite halvriselobb va? Ja, men... Oh. Ah, den där är risig. Och så drar den... Oh my God, men nu kommer... Åh, den där är brutal! El hello. El hello. Lägger den liksom kolla, på... Kolla, de bara applåderar där också.
hörru du, då hoppar vi snabbt in med ett litet ord från våra sponsorer. Ja, den är fin. Den är klar. Den var klar. Anton, första set 6. Vad sa du? 6-2. 6-2. Jag kan ju säga att Hell avslutade med stil i alla fall. Ja. Är du och Patrik bästisar? Jag kan vänta, jag måste vara. Eller är ni... Men det är fortfarande osans. Surpelle. Nej. Men har inte Patrik ätit? Då kan du få ett helvete. Är det seriematch bakom? Ja. Så Ylva hoppar in för Jessica alltså? Ja, och hon är skadad. Jessica. Skadad. Men sen skulle du behöva åka till putten och lämna över lite mat. Mm. Vad gillar han att äta? Pizza. Hamburgare. Ja, där har du. Ja, det lät hälsosamt. Ja, men han är ju faktiskt... väldigt hälsosamma avsnitt. Alltså nu ska jag faktiskt säga något sjukt här. Det här är inte för fjäska. Nu kommer det låta som det. Men när det står att han fyllde så många år som han blev så trodde inte jag på det. Han är väl 35? Eller fan är han? Nej, typ ännu mer. Jag trodde, alltså jag skojar inte med på riktigt så här 32-33. För han ser ganska ung ut. Ja, han ser ju ut som en liten pöjk. Ja, han har lite skägg faktiskt. Ska nog. Ja då. Lite. Noppnis ätit. Och han är arg då med, alltså då är du ute på halis. Då är du ute på halis. Kolla Adam, vi kollar in kameran. Han vet, nu kör vi. Game on. Den sitter bra den där. Tycker hällarna, de vill gärna ha Adam. Adam vill ha den där. Men hörru du, hällarna vill gärna ha... Hallå? Hallå? El professor! Han bara dyker upp från ingenstans. Ebata kommer in i hallen med jävla stekare. Hej. Kolla, full Nike. Exakt, vaktarorten bara. Storsponsrad. El professor. Bra lobb. Sitter fint. Alltså Adam. Alltså jag säger det. När han är som bäst då är han nästan på Ebata. Alltså uppe där. Här igen. Då är man högt. Då är man högt upp. Då är man högt upp. Den är bra. Och ser Adam, han är så het nu att han vill ha bollar. Den där är brutal. Ja, den där Adam gör ju show nu. När Adam väl vill, då är han bra. Syn bara inte vill hela tiden. Den är lång. Ja. Onomas. Big Mike. Den stannar på bra där. Lite enkelt där va? Och vet du vad? Idag pratar jag med Johan Fors. Vad ville han då? Vi pratade lite paddel. Sen pratade vi även lite Anton. Med. Kickar alltså. Inte jag. Och då sa han, jag såg han här när han hade att han bara övade. Men sen när de skulle börja lira, då var han ju helt is. Tävlingsnerver. Men du, vi har 30-40.
Alltså, jaha. Eller 40-30 menar jag. Jaha. Ja, men är det där? Ah, det var ju Ullis. Mm. Och den är fin, Adam. Vilket tempo han lägger. Den är så fin och häll in inte dit. Jaha. Och smörs där. Sådär och sådär. Och mycket knappar nu. Och nej! Ett kort. Nej, jag nådde inte. Jag skulle ju. Men du kan ju fatta nu att Ebata är bollkalle. Ja. Har det någon stora gång stora namn alltså. Alltså det är det största namnet som någonsin hämtat en boll på Every Paddle. Ja. Det är sjukt. Det är sjukt. Faktiskt. Åh, oh. Men han aj. Han halkar. Och du kollar mankan. Kolla mankan. Han går och ändrar. Ska väl eller? Ja, nästan så. Mankan ordnar. Vad gör du nu? Jag skriver BFF. Vi har 40-15. Har vi det? Mm. Sjukt. Jag sa Ylva jobbar på bra där borta. Men Ylva hon, åh, kolla den där blocken. Hon har väl kanske bäst händer utav alla va? Menar du banan eller menar du? Nej, över alla. Så hon har ju... Ja, brutala händer har hon faktiskt. Oh, men oj, kan inte släppa den där? Nej! Nej, Hell! Nej! Nej. Säger nej. Nej, men så han siktade för att få upp den hit. Ja, jag vet. Och jag var ju liksom här med. Någon måste man ju ta så nicka tillbaka bollen. Det vore sjukt. Jag bara, där. Fattar du ont att måste göra? Den kommer ju under ganska så här hård. Eller högt och sen. Smälla. Åh, en gammal nätrull. Och hur mycket har vi? Ja, vi har en gubol. Har vi det? Yeah. Adam vill ha. Det är brakboll och gulboll. Brakboll och gul. Och så missar han. Och Big Mike. Åh, Big Mike, nu måste du hem igen och jobba! Och han studsar ner. Adam förtvivlad. Och kolla mankan. Kolla mankan. Med kaffe i handen också. Åh, oh, han är så vass nu. Ja, det är elitseriens bästa poängräknare. Ja, ja. Adam är där och pekar och... Ja, han tyckte att de skulle flytta bollen. Ja. Adam. Ja, den är fin. Mycket fin. Och den sitter. Ännu bättre lobb där. Och Mike fiskar över den där med. Sjukt. Får vi se Adam. Vad han hittar på. Och den där älskar jag Adam! Den där älskar jag Adam! Adam? Vad är det som försiggår här? Vet du vad? Han har fått den från en här uppe. Lärt sig. Utav en här. Här uppe. Mig alltså. Ja, det var nog ingen som missade den det var. Jag gör ju sådär väldigt ofta. Så han har väl... Han har väl hittat en inspiration, men sådär gör mycket inte jag, så att nej, den har han inte fått ut eller? Nej. Den där är tok ut. Jag var så jävla ute då. Ja, jag trodde för att den skulle vara jätte ute, men den slickade glaset. Jag har 30-15. Har vi det? Mike har med ett speciellt uppkast på sin serv. Har du tänkt på det? Ja. Och vilken fake har jag... Och den sitter ju! Och Adam får jobba. Löser bra. Hell. Och Mike är inne där och härjar. Tycker han hamnar lite högt uppe där. Skulle jag precis säga att... Följ med Adam. Fast nej, jag kan tycka att han kan stå där, men han måste komma tajtare. Ja, men då måste han ju upp ännu mer. Mm. Alltså, han kan inte hamna mitt ute på öppet hav. Ser att han liksom ger lite spin på bollen när han kastar upp den. Ebata är ju expert där på att hamna ute på öppet
Ja. Jag kan säga att han hade no look VM på mig, det var roligt. No look VM? Ja, OS Toske. Också eller? Ja, men han bara stod och kollade bort och såg bollen förbi mig, det var jätteroligt. Jag var jätteledsen. Han är ju som en häst. Alltså världens bästa häst. Det är som Rio. Ja, exakt. Rio häst. Oh! Nej, Mike, den där hinner du aldrig. Nej. Ja, vi har ett brak. Vi har ett brak. Och man kan stekhet idag. Se, han är ju uppe. Alltså, så där alltså, bra har han aldrig alltså, varit som han alltså, är nu. Alltså, han måste ju få någonting efter det här året är över. Ja, han kan få en egen. Åh, vi köper in en sån där så han kan sitta hemma och träna. Ja, varför inte? Det hade ju varit på riktigt jävligt ja, roligt. Ja, den får vi ordna. Där tog ut. Den är ute. Adam, när det inte liksom att det börjar att falla ut för Adam, då faller det ut med. Ja, han måste hålla sig kvar där man från början. Ser du, han missar ju varenda slag. Skärp dig! Skärp dig! Han ser trött ut. Det är våffelmagen som börjar komma nu. Våfflarna som börjar och... Alltså fy fan vad jag ser en våfflor. Kommer Björta med bollen. Vet du vad, jag har ätit det hela helgen. Faktiskt. Jag har inte nog inte ätit ner våfflar på 2 år och då skojar jag inte ens. Oh, det är för enkelt. Man kan inte dra en... Du kan inte dra en... Liksom en sån där toppspin alltså, där. Han helt från Vette. Alltså, toppspinnar den. Han är den snabbaste jag sett. Man kan myta. Grymsor var de där. Hur mycket har vi? 1-3, 15-0. Okej. Okay. Då får Mike jobba. Och han gör det där bra. Han tar den lite för högt. Han måste röra fötterna så han hamnar mera bakom bollen. Ja. Han hamnar lite... Den där är sig bra, men... Åh! Åh, men kolla! Kolla på den där då. Åh! Myser in den där. Björkovic är här. Tårtan, är den uppäten nu? Nu är den uppäten. Fan, sicken. Ja, härligt. Oh, bra. Vi har 30-15. Vi har 30-15. Nu är det två stora här. Ja, det är jättestora namn här uppe nu. Bata och Linnea Björk, det är nästan som man blir... Men vem är störst? Alltså, vem är störst? Ja, det är en fråga. Kolla på dem. Liksom. Ja, jag ser. Åh, den är bra! Vi har 40-15. Kan... Om skåbaren... Ja. Adam måste... skärpa sig. Ja, men han börjar göra det nu tycker jag. Men han kommer tillbaka. Och nu berättar han till mig vart. Nu drar vi den inåt och så kommer han och pushar. Big Mike skulle pusha hårdare. Nät. Ja. Bra lobb där då. Ja, den är fin. Bra. Men kolla Big Mike då. Han är ju som en häst nu. Känner man Big Mike kommer få ganska mycket boll just nu. Men den där har han inte. Nej, jag förstod väl det. Den där är ett odjur. Aj, aj. Vi har 40-30. Har vi? Mm. Vi har 3-1 Adam. De måste ju verkligen ha det här för ja, att det är viktigt hänga för andra sig sätt. Kvar här. In the game. Åh, stoppar från Adam. Den är för dålig. Ja. Åh, bra Mike där. Oj, tidelösen där. Och vi har en guldboll nu, Mange. Har vi. Och du är inte med för 5 öre. Nej. Jag har fått massa sms och skit. Och det blir lite för dålig för Mike. Åh, fin där var Adam. Tidig jag var på. Åh, det är bra Adam. Fixar in den ändå.
Den är bra. Och snurren. Snurren är fin. Nej, det är för enkelt. Adam, den är för enkel. Vi har 4-1. Alltså rätt sjuk, eller hur? Ja, hur asfin. Åh, fint av Mike där. Och nu då, Adam, smäll då! Åh, fint där. Åh, men kolla tider då. Skulle faktiskt behövt smälta, tycker jag. Han har bra push i bussen. Eller hell. Nu menar jag. Och nu skriver hell in långt där. Åh, den fixar! Big Mike, nej, han springer ju så fel! Bra gjort där då, hell. Så det är mycket, mycket, mycket press. Kolla, bästa Mickelsson han är i hallen. Ja. Teddan. Nu är alla förutom Charlotte här. Mm. Och hon dyker säkert upp. Den sämsta som står ju där borta. Ja. Och de har en Anna ny med sig. Där. Anna heter hon. Mm. Jag tror det. Vi har 30-0. Kan säga att om tidigare tar det här, då vill tacka och ratt på det här sättet, va? Hörru du, då kan du och jag åka hem nästan. Så enkelt har de det. Faktiskt. Så. Jag tror inte tyvärr att Adam och Mike orkar ett tredje sätt. Eller orkar göra, men de kommer nog inte kunna stå upp på samma sätt. Nej, jag tycker hällarna, alltså, de ens skjuter ut sig. Knappt. Bara första sätt var det lite halvsvajigt, men nu börjar det gå bra. Oh, men alltså, jag tycker ändå Adam spelar ju bra, Adam. Åh! Åh, så mycket spinner där. Ja, det är det, så han slår ju ut den. 30-15. Och den där är fin. Den där är mycket fin. Mycket fin. Kolla, Adam, han jobbar ju. Och så kommer tid in. Snyggt av El Tido. De är grymma, de där bröderna, på att läsa spelet, kan jag säga. Ja, de har ju helt klart bäst huvud, va? Ja, det har de. Deras tävlingsförmåga är helt sinnes. För jag vet att det är folk som brukar piska dem när de bara kör så här övningsmatcher. Perminer. Perminer, Mr. Prison Island. Rödaste tröjan sett, ja. Ja, den är faktiskt tokröd. Alltså tok. Mm. Finns så handla här då. Åh, den där smäll. Adam löser där. Jag tyckte han var på där. Ja. Nej, det kanske var bara. Bollen. Nu har tiden stängt den här vinkeln, kan jag säga. Ja, se. Nu följer vi lite där. Åh, där räddar den. Smask eller smask. Bra gjort av Hell. Nu har 5-1. Är Mr. Permin. Hur sjuk är inte han? Du missade ni Sverige Bata gjorde. Han började ställa sig för att fånga bollen. Nej, han skulle sno vår boll. Nej, det får han ju fan inte göra. Då åker han ut. Och jag har 1-5. Är det uppförsbacke med... Det är is. Och snö. Det är snö. Och det är en trött manuell bil från 62. Röd är den. Axa, röd är den. Jag måste säga till er ute, ni som inte har sett pausintervjun, ja, gör det. Alltså, den var... Helt ärligt. Stoppar från Adam, den var ju väldigt dålig. Den kanske jag nu kan... den går ut. Eller Adam nog på den. Nu tror jag också det. Pausintervjun, den kan jag till och med spela in nu med min iPhone. Ja, det har du lärt hur man gör. Det har ju Anton hackat upp. Skicka den beskrivning till Mange. Gör så här, okej, tack. Kundsupport. Har du hört det sjukaste? Vadå? Alltså det sjukaste som har hänt mig ever. Berätta. Har Carola hört av sig? Nej, alltså då hade jag nog inte varit här nu. Men var en telefonförsäljare som hörde av sig. Mm. Hej, hej. Jag kan nu fixa billigare abonnemang åt dig genom plus 46. Och du bara, jag har redan det. Och då sa jag bara, jaha,
Hur? Ja, så börjar han babbla. Men nu är det ju så här va, att jag äger en paddelhall. Ihop med Putte. Med ägarna. Varav han säger, aha, okej. Okay. Hej då. Så det var ju en fake försäljare. Jaha. Fan vad oschysst. Ja. Nej, Adam! Skärp dig nu. Och han slår bort det där sättet. Och Björken ropar bra, Adam. Nej, det vet jag fan. Den håller jag väl inte eller med om. Och det är sexet. Det är sexet. Och då gör vi så här. Då tar vi en snabb sponsringsvideo här. Och nu Anton, här har vi Västermo Open. Och det är klart. Den 31 i femte till den andra i sjätte. Ska Anton lira? Det är klart. Ska Ebata lira? Yes, han är med. Ska Anton också lira? Sanderan? Ja, han spelar. Ja, det kommer vara stökiga. Men jag har bekräftat att jag kommer behöva spela B-klass. Jasså? Mm. Med? Det är fortfarande hemligt. Får du sen en anmälning? Kommer ni vi anmäla oss? Ja. Stora namn. Men sen kan det bli ett stökigt också lag där. Jag och hon där nere. Ja, i herr D. Björken. Eller herr C blir det. Och ja. Härligt lag ju. Alltså den kan bli stökig. Ja, faktiskt. Den tror jag på. Ja, jag med. Fast jag måste säga att jag hoppas ju på kick eller en back-to-back. Han vann ju sist B-klassen här. Ja, just det. Jag har ju lovat han att stå här med en fan-tröja när han spelar finalen. Anton. Ja, jag har lovat han det. Ja. Visst fan vann han mot Ebata Erik va? Det var ju Västerås. Västerås, ja, just. I finalen vann han mot Joel Stenlund och Samuel Voltaire. Just det, så var det. När han stod och man säger det här, att han hade inte ett mord, men han hade en slakt på Workload i semifinalen. Väljer jag åtta, men det var en slakt. Anton var ett odjur. Ja, just det. Jag kan säga att jag aldrig sett så mycket smashar på en bana. Och så mycket som någon dödade bollen som han gjorde. Kolla Emil då. Se på Emil. Vart är han? Han är ju där borta. Mm. Bollmaskins Emil. Ja. Nu väntar jag bara att Uffe ska äntra. Nej, men han har ju bollmaskinen med sig i ryggsäcken. Ja, men. Åh, dålig lobba. Jag knår den ändå. Åh, bra lobba Adam. Det är mycket bra. Och smäller det? Nej. Jag tycker att han tar den lite för högt upp nu. Mm. Igen så den studsar upp nu oerhört. Och så ska han hitta rinken. Han byter håll. Åh, häll ditt odjur. Aj, häll den där kan du inte missa. Och Ullis är helt förstörd där. Ja, nere. Varför det? Och hon bara, nej, varför missar du för min bästa son? En av mina bästa. En, ja. Jag tror de har en syster med. Ja, hon har väl faktiskt skrivit här, va? Ja, just det. Det är hon som förklarade hela släktträdet. Ja, just det. Vi har 15 lika. Jag kan tala om i damernas match leder Jenny och Ylva med 2-0 i set. Polo Bear. Kolla heller. Där, den där är fin. Den lobben är brutal. Gör ju fantastiskt bra. Så kommer Adam in. Nej. Det är mycket lättare nu. Vad är det som händer i soffan, undrar jag. Linnea. Det där ser ju väldigt... Anfaller Olkan. Alltså, Oliver är 18 år. Ja. Stackars Olkan. Ja, livrädda. Den där är bra av Adam, den där är bra. Men kolla Tide och Big Mike då! Han myser den. Och du, vi har en bräkboll. Ja, börjar vi med en bräk...
En bräk, en brakare direkt. Där ser du, den var så bred. Tänk om det är dubbelfel. Då är det sjukast jag sett. Nej. Tiden myser, Ada. Den känns lång, va? Då har vi ett. Bra. Och Mange Hell kliver upp direkt. Alltså eloge till han ändå, han ändrar motståndarnas kulor. Mm. Det hade jag ta mig fan inte gjort. Nej, men han är väl... Han är väl... Men jag vill bara säga att Adam och Mike började förra, första set med också breaka. Det gick ju sådär. Men sen första också, va? Hade de inte 2-0, 2-0 då? Det hade de. Där du, Hell Tide spelar inte bra. Det var nästan så jag behövde upp, vet du. Mm. Gula där. Och, nej men... Åh, bra lob. Vilken fin sen. Stanna innan. Kicken. Feget. Nej, han är lite feg, Adam. Han tar den så högt upp. Mm. Åh, Hell. Mike springer lite där i Ingemansland. Mm. Fattar att han vill stressa, men det blir lite för lätt för Hell där. Med 15 IQ. Men du, vilket tröja de har. Mycket fin. Åh, han räddar den. Alltså, han spelar så smart. Och smäller, nej. Han vinklar den mot det här tycker ganska gå för den. Han har ju bra push. Oh, hell. Det är ovanligt många missar från dem idag. Mm-hmm. Serva Adam. Där är fint. Men han fegar ju, Mike'en. Ja, ska vi pressa lite mer. Åh, den där är bra. Jag ser han bara... Han bara, aj. Men vi har 40-30. Tidehäll sitter i en rävsax. Jag tycker inte riktigt spelar som de brukar i alla fall. Jag menar, man kan flytta i kulorna, allt i sin ordning. Ja, allt är i sin ordning. Jag ser inget om. Jo, men de brukar spela 18 matcherna. Jaha. Därför börjar vi sent nu. Ja. Oj, dålig lob! Och han drar ut en Adam! Åh, han är ju där och hugger Adam. Det finns bara en som körs där. Och han sitter där. Ja. Som kan liksom bara peta in i den dörren. Ja. Men han gick ju fram. Adam var tvungen att springa. Eller Olsson. Men Olsson sprang ju. Det är fusk. Viktig boll nu. Viktig. Guldis. Ja, guba. En liten guba. Åh. Bra. Hällarna behöver väl verkligen ha det. Oj. Lite miss. Miscommunication. Adam får rädda den där. Kom lobby. Han måste förbi honom! Åh, där! Och vi har 2-0. Ser att han bara... Där. Eller han 0-2. Vad händer nu? Gustav Permin så att han skulle köpa sig en pirat till Västermo Open. Kan vi köpa in mig? Jag räknas jättemycket som pirat. Åh, den nätrull! Nej, Mike. Nej. Han var inte vad det var. Nej. Bollen. Skakar på huvudet här. Blev en bra fake. Adam slår en lätt miss. Kanske var... Vi har 30-0. Andra gången. Åh, Mike, lite fel träff. Han fiskar upp den här bra. Ja, det är bra. Alltså, det är inte jordens lättaste uppgift att lobba över Mike. Det är inte den kortaste killen i alla. Han är inte direkt Patrik hög. Jag tycker Patrik är ganska lång. Jag var 100 att du skulle hänga med ja, där. Så, ja, men hade han inte varit så grinig så hade han inte varit så grinig. Oh, Big Mike! Fint då, Mike. Ja, har vi 30 lika då? Ja, det stämmer. Mycket riktigt.
Och den där är fin. Den sitter, va? Ja. Adam, Adam. Stoppbollen, då vart det stoppbollen. Det är lite svårt att det på en lobb. Åh, han bytte rakt! Adam, mamen. International. International. Vad håller du på med då? Han applåderar. Jaha, gör det. Och då smäller vi. Men Adam har den där. Oj. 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 Headshot. Vart är det? Ja. Vart det? Headshot. Och du, nu har vi 3-0. Har vi. Sjukt. Kolla! Nej! Tompa! Nej! Nej! Det är ju Mankas jobb! Nej! Vad gör han? Tommy Åberg förstör! Nej, men vad gör han? Kolla, nu skäms han. Vad fan, Tommy? Oh! Hur räddade han den där då? Det bästa är att Tommy sitter liksom så här. Exakt, han skäms. Nu kollar Mankan är arg nu. Ja, ja, han är i skogsvild. Oj. Hörru du, vad fan händer? 15 lika 3-0. Vad fan händer? Det är för att de inte kör matchande kepsar. Är det så? Nej, men det brukar de inte. Han har ju en Star Wars. Va? Nej, Rocket Paddle. Ja, Rocket Paddle. Nej, de har ju haft matchande Adidas kepsar. Har de det? Mm. Jag vet inte om det är mamma Ulle som köper kläder till dem. Ja, det är det säkert. Grabbar, vill ni ha på er idag? Mamma, det får du välja. Välj. Nej, Mike! Lite lätt. Lite lätt. Superlätt. Mm. Känner man han lite skakig i overheaden? Ja, jag vet inte. Han kommer ju liksom inte bakom bollen. Har gjort, och nu får ni jobba. Och han smäller den. Oh, nej, jag tänkte om han skulle fiskat över den där. Den han räddade här var helt sjuk. Ja, den var sjuk. Var jag 30 lika? Alltså perminen. Rötaste tröjan så att. Man är ja. Han har inte alla hemma. Fängelse Janne, ja. Permin, sjuk. Ja, den där är brutal. Och den där är fin. Men Hell ordnar ju. Lite fluff. Fluff, men den vart så bra fluff så att det vart ingen fara. Åh, han smäller den! Från ingenstans. Och Mike arg. Mike arg. Alltså, röd. Alltså. Herregud. Vi har 30-40. Vi har en brakboll. Har vi det? Mm. Alltså, den där är bra. Han flyger in honom. Ja. Oh, den där några. Åh, oh, slår. Åh, oh, tiden fixar. Big Mike, bra fart. Åh, död Adam. Nej, den landar upp på taket nej. Där. Nej. Det var ju så nära. Kör. Nu sitter de och väntar här på dig. Det var så nära. Det var det stelaste. Sluta nu. Och det var en väldigt viktig guldboll nu. Väldigt. Kan det bli 4-0 eller 3-1? Jag vet inte. Vem var det som äntrade hallen där då? Vem är det där? Mike slår ut den där. Och det var hårt med. Nej men, vad fan gör han nu? Oj, jag är på för fan. Hörru, jag ändrade ju till kamera 4 mitt uppe. Jag sitter här och buar och Tom. Ja, jag vet. Det är hemskt att han ska upp. Där. Jag måste nästan skicka till Tommy nu. Men varför hade jag på 4:an där för? Så, nu är det ordning. Ja. Den är lång.
rörskicka den där borta. Blir ju ledsen att skriva. Men sitter han inte ens och kollar i sin telefon? Nej, han har det kanske inte. Alla hemma. Oj, Adam väntar in den här. Åh, den här är bra från hell. Det är 40-0. De är starka nu. Ja, det är som att de höjer sig när de väl behöver det. Bra lobb, va? Och den där... Den är så dålig. Och den är pang-pang. Och går in på damernas där. Och vi har 3-2. Ja, nu är de på upphämtnings... Eller åter... Ja, vem ska ändra kulan nu då? Nej, kolla då! Ja, men nu har han bara liksom... Han bara snor dem! Vi får helt enkelt... Porta. Ja, det här är ju katastrofalt. Jag tror att man kan tycka det är ganska skönt. Ja, exakt, att den inte behöver. Men jag ska ge Tommy en kraftig reprimand. Men det blir ju, jag lovar att han skulle impa lite för fullis. Men så får han inte impa. Nej. Ja, så är det ju. Oj, Mike är jättearg. Arr. Han är ju oftast arg. Du befäls Adam, då ställer jag mig på att applådera. Nej, det är inte Adam. Jag vet, hörru, vet du vad? Jag hänger fan på då. Mm, jag hoppas... Åh, aj! Och fick han den på det allra heligaste. Den där måste nästan filma med andra kameror. Den där var ju hård. Du skrattar. Ja, alltså, den var ju stenhård. Ja, rakt på olympiska ringarna. Ja, man ser fallet där. Att han, det gör så ont. Och där är Uffe Karras. Uffe Karras! Äntligen är han här. Och han spanar inte ens upp. Nej, men han har blivit så cool nu. Uffe Karras. Du, den där kände jag fan i magen. Den här. Hörru du, det där gjorde nog så ont. Kan det vara taktiskt där? Att han liksom... Man måste då bryta, VO. Åh, oh, jag har VO. Jag menar så, ja. Just det, jag måste ju fixa partner. Till vadå? Just det. Varför får inte jag vara med för? Nej, du får inte. Fan. Jag kan glida in i peruk om du vill. Du, det är en hård match på Romme. Ja, nu står det 5-3. Så är det inte så... Och nätrull. Ja. Jenny, hon knappt. Lite bara liten ursäkt. Mm. Och man hörde när han fick den där på så att han direkt sa... Är det tid eller helg som har barn? Jag vet inte. Vet du... Jag tänkte bara om han var klar eller om han... Men det kanske vill att de ska få fler. Ja, men... Ett räck. Det vet vi. Oj, jäklar vad hårt det där var. Var det? Ja, limpan sköt allt hon orkade i nät. Ja, det kan man få göra. Och en applåd. Ja, applåd. Han är uppe. Han lever. He's alive. Man ser ju vit ut. Ja, men fattar du? Alltså, känner du i magen hur ont det ska göra? Magen? Vad fan? Det såg ut som att den tog på något... Nej, men det är ont i magen efter. Ja. Och det är i alla fall... Vad har vi ens? 15 lika 3-2 till Adam och Mike. Och Mike har fått lite... Jag tror inte han kommer bara gå mycket mer rakt hårt. Nej. Och fin mål av Adam. Permin satt... Åh, Tide! Oh, men den lever. Vad säger Perminen? Han sa att... Han bara, jag skrattar. Efter att den jag...
började garva där. Det var ju inte, det var ju lite mer att det var så här, ja. Du hajar. Ja, hajar. Men jag tror lika i alla fall, en viktig mål nu. Åh, Tide. Så jag säger han och så är de med. Det var bättre om man hade skrivit pung. Och Mike släpper ner. Och så är du, sa han. Och jag vet. Oh, hell. Och vi har tre lika. Har vi det? Mm. De har alltså, hämtat upp det. Och kolla, Tompa. Så jag blir, alltså vad fan håller han på med? Åberg, lägg av! Lägg och stöka mitt i matchen. Blir ju arg här ju. Det kanske man kan säga, nu går du, snabbare. Bara för att lära upp en ny liksom. Ja, exakt. Nej, Helen. Språket, jag börjar före, här är på väg upp nu. Tycker du det där är så jäkla illa? Alltså seriöst. Ja, men utav honom, jag har aldrig sagt. Ja, du kör sån bestraffning. Ja, exakt. Oj. Jävlar vad den fick spin. Okej, så... Och kolla Martin! Vad får jag säga på banan och inte? Eller ska jag bara hålla käften? Ja, det är bara att hålla tyst. Ibata har hållit på och åkt på ett par med. Det är han... han har ju hållit på. Erik med. Ja, tänk ju, fan ja, han, faktiskt. Han är ute på halis. Surpellen? Mm-hmm. Putte om han hade spelat hade också fått den. Vart fan fick du putte? Hörru, nu har vi... 5-3, 3-3 lika. Okej. Sjuk match. Ja, den kan inte slå den där lätta i nät, eller? Nej. Där ut. Du håller på att flippa den, säger jag. Ja, men jag måste ju kolla. Och Hell. Den är bra. Och Mike, och så smäller vi. Och den är ute. Martin! Nej, kolla! Hell springer. Han ser fitt ut. Olkan, vad fan är Olkan? Han sitter där. Jag ser. Oj, han gör lite sådär. Och så, hörru. Nu gör man det andra. Nej, nu är det igång. Och han hajar inget. Nej, det är lika bra. Och den sitter ju. Den sitter ju. Adam ber om ursäkt. Varför ber om... Nu har vi en guldboll. En viktig guldboll. Och det är Adam. Ska det bli 3-4 eller 4-3? Det tar åt mig. Och kolla Mankan. Han är tillbaka. Applåderna bara haglar ju när han hoppar upp. Manka, ordning. Kolla, Tommy sitter där och skäms nu. Ja, jag vet. Sitter och skäms. Men vet du vad? Det ska han ha. Han borde trycka en tröja till Mankan. Officiell poängräkning. Ja, vi kanske skulle göra det. Det hade varit lite roligt faktiskt. Sjukt. Där Mike, där sätter du den bra. Ja, och fortsätta tiden och kom Adam in. Adam har ju varit lite harig. Ja, han har inte gått för sin smash. Nej. Mycket. Men han samtidigt får han ganska bra utdelning på sina sidekickar. Ja, han får ju det. Vad sa han? Jag vet inte. Hup. Och nu då? Och så får han på stå och de är ju ute efter honom tiden. Det är inte bara en gång vi träffat heller. Nej. Vad är 15 då? Det är en bra början till att gå upp till 5-3 för dem. Ja. Men inte mer sådär.
Men jäkla bra match hittills. Ja, det har varit en väldigt bra match. Den där lobben är fin. Tryck han på då. Nej. Det har ju varit han fintar bra heller. Spel. Ja. Förvånansvärt tajt faktiskt. Åh, så smällade. Och han får den alltid bakom sig. Mm. På något vis. Det var 30-15. Har vi det? Nu börjar Adam att vara lite mer, nu gör vi så och så. Mm. Han ska ha det här. Hälla i tid. Uffe Karras sitter och klappar. Uffe Karras! Hetsar ni publiken? Ja. Uffe Karras. Myten. Sitter den verkligen? Sitter, ja, nej, den är lång, hörru du. Vi har 40-30, de har chansen att gå upp till 5-3 nu. Men på något vis så brukar alltid hällan ordna det. Jag är inte så säker den här gången faktiskt. Fortsätt Adam spela så här så. Det sjuka är att då alltså då de tappar sitt första set. Om de gör det. Mm. Bara det är ju sjukt. Mike. Och kolla så rädda med då, Mike. Där måste slå på. Här har vi ett par som inte är det. Rädda. Nej. Bra längd. Mike får jobba nu så kliver han. Kommer lopp. Adam kan avgöra. Det gör han inte. Det är Adam som måste göra det, va? Mm. För där har du en som inte. Nej, Mike är... vågar inte. Nej. Och den är lång. Men det funkar. Åh, herregud. Då har vi alltså 3-5. Och man kan... Viktigt nu. Men på något vis så brukar de alltid ordna det. Ja. På något jäkla vis. Och kolla Mike, fötterna. Buggarna, ja, går ju 180 nu. Oj, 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 lugn, Mike, lugn. Lugn. Oh, nej, han fejkar den. Oh, hell, oh. Adam. Nu ser man att de har höjt sig, hörru. Lite. Adam har ju höjt sig oerhört nu. Ja. Det här ska han bara ha. Ser du vad? Men tid älger sig inte. Och den här är lång! Vi har 0-15. Sjukt. Men vi ska säga att Linus och Johan ledde 5-2 i tiebreak. Ja, jag vet. Då får han jobba. Han har den där. Ja, den är bra från tiden där. Hemsk är den. Puh! Spännande. Ja. Värre. Vi har... Nej, man 17 minuter. Ja, ja, det här är ingen nätrull. Hemma is. Alltså tänk om det blir golden nu och så drar Adam en nätrull ut genom dörren. Sjuk. Touch. Och där är bra. Får jobba Mike, men den vart lite hög och så pushar de ju nät. Oh, Mike fiskar upp den här sjukt. Kom upp. Hell. Och den är bra. Adam har den, va? Och så smäller vi. Nej, han smäller inte. Det skulle han nog ha gjort. Kolla Mikes fötter fast. Ja. Och kolla Adam då. Kolla Adam då. Nej, Adam. Vilket slit han gör dock. Mm-hmm. Och det jag gillar 30-15. Med Hell tider, det är att de inte håller på byter spelare så ofta. De bara de kör pepprar. Bara. Och Mike är så högt uppe nu. Mm. Och han känns rädd. Han känns... Han är inte... Och den är bred. Vi har 40-15. Puh! Myrén kommer in i hallen. Mr. Slugger.
Mr. Slugger, 280 lång. Mm, smärsar som en häst. Ja, oh, bra Adam. Vi har 40-30. Vad säger du, nätrull? Golden Point nätrull. Ja, det skriker om den här matchen. Är det så? Men den är bra och då smäller vi smask eller smask. Yeah. Och vi har 5-4 till Mike och Adam. Ska de surva hem där? Jag tror det faktiskt. Vem är det som survar? Jag tror det. Är det Mike eller Adam? Adam va? Adam har haft sjukt bra surge. Och nu tar det tid. Adam har chans att serva hem det här sättet. Se ifall Adam kan sy ihop då, det här. Adam känns som att han har... Nej, åh, de räddar. Åh, han räddar. Tide Adam jobbar som en... Den är brutal. Och han räddar den. Boost Adam, smäll! Men han vågar inte smäll! Smäll för fasiken! Viktig boll. Och jag tycker Adam är lite rädd. Där. Smäll på! Ja. Häll lobbar, häll får jobba. Och kom upp då. Bra slag av Mike! Big där, Mike. När Mike vågar, då. Ja. Det servar. Nu då. Man missar den där lite. Åh, tid. Och tid får jobba nu. Men nej, han nej, måste nej, våga nej, där. Nej, nej, nej. Han ordnar det. Nej, det gör han inte. Åh, det är bra. Och där, ja. Och kolla, han boostar. Det där kommer skruvas. Herregud, vilken boll. Tide och bra Mike och nätrull. Ah, vi har 5-3. Men varför smäller han inte på där? Jag tror han känner att han inte har träffat. Vi bara köra. Bra server. Vågar Mike. Men det, och det gör han ju med. Bra Mike, våga. Och här ligger nu. 30 lika. Jenny, nu ska hon hem. Såg ingenting. Men ruggigt okay. Viktig boll. Ofantligt. Fängslande. Ja. Viktig. Och du. Åh, oh, den är att jag trodde att det var. Två sätt bollar. Åh, oh. Kolla den där. Åh, oh, men han räddar den! Åh, oh, nu då? Han räddar den. Och Mike då vågar. Nej, han vågar inte. Och nu får han jobba, Miken. Och Mike får jobba nu. Och han gör det ner, och Mike kan jobba som en... Åh! Åh! Och vad är det vi har? En bra... Nej, en guldboll! Viktig nu. Ja. Viktig nu. Adam drar ett äre. Han vet att det är så viktigt. Bra serv. Åh, oh, den är bra. Vilken lobb. Och vilken lobb. Och Tide spelar in i mitten. Tide jobba. Du har den. Och Mike får äta boll nu. Och han löser, oh, löser det. Nej, oh, Mike. Adam avgör den. Bra spelat. Bra jobb av Adam, Mike. Och det är alltså deras första setförlust. Och det är sjukt. Den är sjuk och de är nog riktigt arga med nu. Mm. Men, Anton. Men var det någon som skulle göra det så var det faktiskt Adam. Adam var faktiskt som en sjö. Michael död borta. Ja, jag förstår han. Men
Vi hörs på onsdag. Ja. Ciao. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Hej då Putte. Det glömde jag också.